Varmt välkomna. Vi fick några kompisar som ville logga in så här i sista minuten som ni tyckte jag såg frustrerad och så alldeles nyss så var jag det då, inte nu. Nu är jag här tillsammans med er och jätteglad för det. Så ni är välkomna till Link Business Center här fysiskt på plats och även ni som är med digitalt förstås. Vi har en förmiddag med tema bygg kring upphandling, styrning och inköp som bidrar till klimatomställning. Och jag, Charlotta Elliot, som är projektledare för ESIC på Svenska Handelskammaren och Johan Rydberg, vd på Cleantech Östergötland, ska guida er den här dagen. Och vi tar bara några minuter i anspråk så här i början. Vi har ett rätt tajt program. Men jag måste ju ändå få säga att Östsvenska Handelskammaren är en näringslivsburen organisation som jobbar tillsammans med er för tillväxt och livskraft förstås. Och vi är näringslivets röst i vår region. Vi har som sagt ett ganska tajt program. Vi ska få dragningar ifrån upphandlingsmyndigheten, ifrån HVD, från Linköpings universitet, Norrköpings kommun och Linköpings kommun och även ifrån NCC. Allihopa berättar om olika vägar för klimatsmart byggnation. Vi har lite praktisk info också. Som ni ser på agendan, vi har delat upp den här förmiddagen i två pass. Vi kommer ha mycket kort tid för frågor efter varje dragning. Och även ett pass särskilt för diskussion och frågor framåt slutet. Ska vi se. Ja, men vill du säga något då så räck upp handen. Fysiskt här på plats går det bra. Och ni behöver inga mikrofoner. Det ska höras i hela rummet. Är ljudet bra? Och digitalt ska vi försöka hålla koll på det också. Så att ni får vara med och ställa frågor förstås. Vi ska vara klara 11:00. Ni som är här får jättegärna stanna kvar och mingla och prata lite till då. Annan praktisk information. Nödutgångar har vi där. Och även förstås där ni kom in. Nöd av annat slag. Toaletter bara precis med samma ut genom dörren här. Ni som är med digitalt hoppas jag att ni vet var ni hittar toaletterna. Vi filmar här idag. Och vi kommer att lägga upp det här webbinariet på Cleantech och Handelskammarens hemsida troligen nästa vecka. Vi fotograferar också. Vår kompis Hannes här fotar och jag hoppas ni är med på det. Om ni av någon underlig anledning inte vill vara med på bild eller så, så får ni säga till mig eller Johan. Arrangörer för det här, det är ju som sagt då Cleantech Östergötland och Handelskammaren ESIC, men tillsammans med några andra offentliga aktörer som jobbar tillsammans för att bidra till klimatomställningen och med Agenda 2030 för ögonen. Och det är Region Östergötland, det är Länsstyrelsen i Östergötland, Linköpings universitet, Funktionsnät Östergötland, Åtvidabergs kommun och det är delvis finansierat av Tillväxtverket, kan jag också säga. Och Cleantech och Handelskammaren, vi har ju avslutat här med några andra viktiga frågor, bland annat en serie om masshantering förra året. Så varför gör vi, varför gjorde vi det och varför gör vi det här i år? Vilken radioövergång, eller hur? Kan jag nästan tro att vi har repat på det där. Men så här är det ju att Cleantech Östergötland är ju en ideell organisation som har verkat här i regionen sedan 2007. Och vi försöker tillsammans med våra medlemmar som består av det offentliga, näringslivet och akademin att rigga möten för att bygga kunskap och till viss del också utöva påverkan i frågor som berör oss i den här regionen. Och masshantering var ju en sån fråga. Den triggades ju skulle vi säga, dels av att vi hade några medlemmar som var extremt intresserade och i masshanteringsfrågan. Och vi utgick också från en aktivitet som regeringen tryckte ut i ett pressmeddelande i slutet på 2020 var det väl. Där man gav Naturvårdsverket i uppdrag att se över regelverket kring masshantering.
i syfte att underlätta cirkulation utav massor. Och sättet vi gjorde det här på var att vi bjöd upp till dans under tre tillfällen. Vi var ganska tydliga precis under året att vi ska försöka landa i den här frågan vid tre tillfällen och ha lite olika perspektiv med oss in. Vi ville titta på vad säger regelverket? Vad finns det för utmaningar i det och hur jobbar man i regelverket kring masshanteringsfrågan? Vilka typer av entreprenörer och företag växer i den här frågan i Östergötland? Vad gör de som man kanske skulle kunna inspireras av för att öka cirkulationen av massor? Och sen hade vi också, hur ska vi bära den här frågan framför oss under kanske nästa år då, som i år? Och vi utmanade ju också de som var med under de här träffarna att verkligen tänka på hur skulle vi kunna leva vidare med den här frågan. Och Länsstyrelsen var en av de aktörerna som räckte upp handen. Och det är väl på liknande sätt som vi har tänkt i den här frågan också då, då kring offentlig upphandling. Det är ju en extremt bred fråga som vi har framför oss. Men om man riggar den på ett liknande sätt som vi vet, i alla fall drog en hel del aktörer till mötesbordet då, om än digitalt förra året, så tror vi att det här är ett liknande sätt då. Och precis som masshanteringsfrågan så dök det upp ett pressmeddelande från vår regering i slutet på förra året, den 28/10 närmare bestämt. Och här står det att läsa då att den offentliga sektorn köper varor och tjänster för 800 miljarder kronor om året. Jag tror att det är en, jag får nästan titta på professorn i det här rummet, Mattias Lindahl, som ni kommer få höra lite mer utav då. Det är det en femtedel utav, motsvarar ungefär en femtedel av Sveriges BNP. Det köper vi då, medborgare, staten och offentliga organisationer, tjänster för och produkter varje år då. Och det här vill man ju då försöka styra mer mot att möta de mål som Sverige som nation har antagit då. Vi ska vara fossilfria och en av de första välfärdsnationerna som är 2045 då. Och hur kan man med hjälp av de här musklerna som staten har styra inköpet av varor och tjänster på rätt sätt då? Och i det här fallet så var man också tydlig med att man kommer att skicka ut ett förslag på att ändra upphandlingsreglerna med bas i att gå från bör till skallkrav när det kommer till klimat, människors hälsa och djuromsorg. Och det här skickades ut på remiss och tanken var ju att man skulle lägga en proposition då från regeringens sida upp i riksdagen som då med bör till skallkrav skulle innefatta en lagstiftningsförändring som är gällande från 1 juli 2022. Jag tror att det har kommit någonting emellan, för det har inte dykt upp någon proposition hos riksdagen. Men det är ju så att någonstans så har man ju i samband med att man skickar det här pressmeddelandet också lagt ribban för vad man tror ska komma och hur vi ska kunna styra inköpen på ett bättre sätt. Va? Och man säger ju också det, den här biträdande finansminister Åsa Lindhagen då. Det här innebär att om man vill göra affärer med staten, kommuner eller regioner i framtiden så måste man vässa sitt miljöarbete och minska sitt klimatavtryck. Och det kommer att bli en viktig pusselbit i vårt arbete för att motverka klimatförändringar, säger då Åsa Lindhagen. Och det är lite intressant att vi har egentligen samma utgångsläge som vi hade i masshanteringsfrågan, en trigger som någonstans regeringen har uttryckt och den tänker vi att vi ska samla lite kraft i och försöka belysa på olika sätt då, under minst två tillfällen under det här året. Vi kommer att ses i slutet på september och prata offentlig upphandling inom transport. Vi har ju valt att liksom glida in på bygg- och fastighetsbranschen kan man väl säga, eller bygg- och anläggningssektorn. Och 2018 så kom det en färdplan inom det här området som är adresserat från regeringsinitiativet Fossilfritt Sverige. Är det någon som känner igen den här? Ja, kolla. Några händer upp. Och jag vet ju att det finns ett engagemang i det här för både hos ESIC, det vill säga East Sweden Infra Cluster medlemmar och hos medlemmar
i Klintech Östergötland så har man ju formerat sig i de här frågorna. Vi har någonting som heter Östergötland bygger klimatneutralt som samlar bygg- och fastighetsbranschen i Östergötland och hela värdekedjan i den av aktörer som vill vara med och ställa om då Sverige till att möta målet om fossilfri konkurrenskraft. I den här färdplanen så finns det ett antal åtaganden. Det finns också en nulägesanalys lagd. Vad gör bygg- och fastighetssektorn idag? Och hur skulle man vilja driva förändring för att möta det nationella målet om att vara en fossilfri välfärdsnation 2045? Då? Här pratar man väldigt mycket i inledningsskedet om att klimatpåverkan från byggskedet kommer främst från tillverkningen av byggmaterial såsom cement och stål. Därför har vi idag bjudit in Camilla Einarsson från NCC som kommer prata om klimat. Förbättrad betong. Förbättrad betong. Man säger också att klimatomställningen innebär att alla aktörer i värdekedjan behöver ta ansvar, agera och samverka. Upphandling är ett kraftfullt verktyg som tillsammans med nya affärsmodeller behöver utvecklas. Och här krävs det då förändringar utav regelverk och lagar. Och med det som bas så tänkte vi liksom angripa den här frågan idag då, utifrån lite olika perspektiv. Och du har ju visat på agendan och först ut på den, ska vi se så jag har ordning på mina papper här, är ju Jens Johansson då, som är hållbarhetsspecialist på Upphandlingsmyndigheten som jag hoppas dyker upp på en skärm nära oss. Jens, hör du oss? Det var det svaret man inte ville ha. Ja, jo då, jag hör er. Kolla. Hej. Hej. Och vi ser dig Jens, vad så fantastiskt med tekniken. Du, ja, det var ju bra. Bra. Du hörde min inflygning här va? Ja, jättefin. Ja, visst. Tack så mycket. Och vi tänkte ju att du skulle få ge det här myndighetsperspektivet lite hur ni som myndighet jobbar i den här frågan kring med processstöd egentligen för kommuner och regioner som har bestämt för att göra skillnad. Ja, precis. Det tackar jag släpper för. Ordet till dig och sen har du fram till 08:55, kanske lite till då säger vi, på dig att beskriva lite hur ni gör och sen ska vi försöka plocka upp någon fråga ifrån gruppen som är här alternativt på nätet då. Med dig. Så att men då kör jag igång helt enkelt. Yes. Ja, Upphandlingsmyndigheten är ju en myndighet som ska främja och stödja offentlig upphandling så att den blir mer strategisk och rättssäker. Vi ger bland annat stöd till frågeställningar och undringar över hur lagen fungerar och så vidare. Men vi ska också lyfta de hållbarhetsmässiga delarna i den offentliga upphandlingen. Därför har vi bland annat strategiskt stöd vad gäller övergripande analyser för hela inköpsvolymen. Vad är det i våra inköp som påverkar klimat och miljö mest? Det är den så kallade miljöspendanalysen och den kommer ju Olle sen att berätta lite mer om. Vi har genomfört en pilot med HBV där som är väldigt spännande. Vi har också en tjänst som vi kallar för kriterietjänsten och i den så finns det då krav man kan använda i sina upphandlingar för att ställa miljökrav ur olika aspekter, men det finns även sociala krav i vissa avseenden. Och jag ska nu berätta lite kort om vissa krav vi har tagit fram för klimatpåverkan och så vidare. Men den här lagändringen som är föreslagen har ju man frågat om jag kunde säga några ord om och detta är från en promemoria från regeringen. Och det är ju, det kan ju bli lite förvirrande när man säger att man ska gå från bör-krav till skall-krav. Det som den här lagändringen handlar om är ju något mer övergripande. Man har ju alltid kunnat ställa skarpa obligatoriska krav som måste uppfyllas i upphandlingar. Det som den här lagändringen säger, det är en ändring av den fjärde paragrafen i LOU, men även i de andra upphandlingslagarna, till exempel i lagen om upphandling av offentliga koncessioner.
och i försörjningssektorn och så vidare. Förut så hette det ju att man bör beakta miljöhänsyn i sina upphandlingar. Det som föreslås nu är att man ska alltid beakta klimatet vid offentlig upphandling. Och man ska alltid beakta miljö och hälsa och djuromsorg och sociala och arbetsrättsliga aspekter när det är relevant och då när det passar med det syfte som upphandlingen har. Så att man kan säga att som ni förstår när ni ser och hör det här och läser detta så finns det ju då lite gummibandsskrivningar i detta och det är ju för att det här måste ju kunna anpassas till den situation som den upphandlande myndigheten är i och vad det är som ska upphandlas. Det är inte säkert att det alltid är så att det lämpar sig eller är rimligt att ställa vissa krav. Så då måste man ju skriva in att man får beakta helt enkelt det. Men det är ändå en liten skärpning. Förut så tolkade många det här bör som finns idag att det är frivilligt. De flesta jurister tycker att bör, det ska man göra jämt. Även men då när det inte är lämpligt så kan man, så innebär ett bör att man kan låta bli. Men det är nästan bara juristerna som har läst det där på det viset. Så därför är den här skärpningen nödvändig och det är också något som vi har funnit stöd i ute bland upphandlande myndigheter när vi har frågat folk som försöker främja klimathänsyn i sina upphandlingar till exempel att det hade varit bra med ett sånt här stöd, en sån här lagändring. Så det är det som den här lagändringen handlar om. Upphandlingsmyndigheten har fått ett nytt regeringsuppdrag som sträcker sig 3 år framåt. Och det är helt enkelt för att stärka de här insatserna och det kan ju ligga bra till med den här lagändringen att vi får förstärkta resurser för att minska fossilberoendet och öka cirkulariteten i upphandlingarna. Så det är det som det uppdraget går ut på. Vi har inte fastställt riktigt exakt vad det här ska innehålla än så att det kan jag inte berätta än. Vad gäller hållbart byggande så har vi lite olika stöd. Allt stöd finns på vår webb. Dels så har vi de här upphandlingskriterierna och kraven som jag kommer säga något om. Vi har även vägledande texter för hur upphandlingar kan gå till i byggprocessen och vad man bör tänka på genom byggprocessen. Vi har publicerat en del lärande exempel och så har vi vår frågeservice som man kan vända sig till. De som använder våra upphandlingskrav, det är och som kan göra det och vi välkomnar alla att använda de här som har byggprojekt eller anläggningsprojekt på gång. Så att det är allt från offentliga fastigheter till privata entreprenörer som i sin tur då upphandlar underentreprenörer. Men även konsulter som ni till exempel som offentlig eller stor byggherre upphandlar konsulter så kan ni ju då ge i uppdrag till konsulten att de ska titta på upphandlingsmyndighetens upphandlingskrav när de i sin tur projekterar eller gör andra uppdrag för er så att man får in hållbarheten den vägen. Och vi har då kriterier som berör de flesta typer av projekt eller byggnadstyper. Och det som är väldigt unikt för oss är att vi har bad- och simanläggningar där vi har arbetat för några år sedan och publicerade vi det här. Och de är så poppis och de har gått på till och med export till Finland där de har integrerats i det finska upphandlingsstödet. Och det tror jag väldigt få som har sådana kriterier. Så är det någon stor som kommun som... Nu kanske den vågen är över när man vill bygga simanläggningar. Nu är konjunkturerna på nedåtgående. Men är det någon som har något sånt på gång så vet ni att vi har sånt stöd för det också. De här kraven inom bygg, de täcker lite olika sakområden. Bland annat inomhusklimat och ventilation.
Även fuktsäkerhet. Fuktsäkerheten är ju väldigt viktig för att motverka fuktskador och sånt resurslöseri som innebär att man får bygga om på grund av såna här skador. Naturligtvis energieffektivitet och minskad klimatpåverkan och lite andra saker som bör tas upp. Har vi kriterier för. De här är gratis och de kommer ni åt då genom våran så kallade kriterietjänst på webben. Vi har ju även andra kriterier i andra områden som IT och telekom och så vidare. De här kraven är då inte bara kravtexter utan här står också, finns argument för varför man ska använda de här, just det här kravet man tittar på. Och sen så är det själva skrivningen, kravskrivningen. Så finns det oftast en utförlig information om det här kravet. Och en text, hur kan man i ett anbud visa att det här uppfylls? Och det viktigaste då som vi också tar fram i samband här, det är ju hur kan man följa upp det här kravet? Hur kan man verifiera att kravet är uppfyllt? Och på byggsidan så innebär det bland annat hur ska mätningar gå till, vilka mätare och givare finns och så vidare. Så att det finns ganska utförligt stöd där. De här på byggsidan så är det texter, alltså kravtexter som ska in i dels i AF-delen men även i de tekniska föreskrifterna. Och det finns AMA-skrivningar, rubriker som kraven är kopplade till också. Så att vi försöker anpassa och har ett projekt på att anpassa det ännu mer till vilka delar i byggupphandlingsdokumenten som det här ska in i. Våra krav är alltid oftast alltid högre ambitionsnivå än lagstiftningen och kan finnas på tre nivåer så att man kan anpassa det. De senaste klimatkraven, där försöker vi med övergripande krav täcka in hela projektets påverkan från under byggfasen och den påverkan som materialet har, det vill säga A1. Till A3 i byggprocessen. Det är ett paket med krav kan man säga. Där vi har krav på kompetens och att det ska finnas en ansvarig för arbetet med klimatkraven. Sen så har vi en skrivning om hur mycket man ska minska sin klimatpåverkan. Och där finns det också en beräkningsanvisning som visar hur man ska räkna fram den här minskningen. Så att man inte bara kan fuska hur som helst utan man måste ha något konkret och fast och grund och utgå ifrån och jämföra mot. Sen så har vi andra krav som då säkrar att det som uppnåtts i projekteringen också uppnås när man väl bygger. Det som också kan vara intressant i att vi har tillsammans med Boverket tagit fram det här, men vi har också tagit fram då ett krav som ni kan använda om ni bara vill ta fram den här lagstadgade klimatdeklarationen. Då finns det ett krav här som kan ställas på entreprenören att hjälpa er att räkna fram den där. Masshantering nämndes här. Det har vi också tagit fram krav på. Och syftet med de kraven är att minska transporterna och försöka återanvända så mycket som möjligt. De här reglerna kring masshantering är ju väldigt krångliga och utreds som nämndes här. Men här har vi ett stöd som kan fungera under tiden, hoppas vi. Och det som inte nämndes är att även byggnadens energi drar ganska mycket i den här det här diagrammet här så kan ni se den inringande delen för hur mycket klimatpåverkan som ett lågenergihus, det är det blåa, har jämfört med ett vanligt hus som är byggt som ska uppnå de grundläggande kraven i byggreglerna i BBR. Och det är ganska stor skillnad så att vi har även fokuserat på att ta fram ett sådant krav som vi ska ta beslut om alldeles strax här och som kommer publiceras. Och det förtydligar byggnadens värmebehov och sätter krav på hur stort det får vara och den
övriga totala energianvändningen. De här delarna ska man ändå räkna fram när man räknar fram sitt primärenergital, men vi har alltså luskat ut vilka delar är det som bestämmer värmebehovet och den totala energianvändningen, så har vi försökt att spika fast det så att ni liknar den blå stapeln snarare än de andra delarna. Och det här är ganska viktigt eftersom man ser i mätningar att även de lagstadgade kraven på byggnadens energianvändning sällan uppnås. Så att de här kraven för att följa upp och kolla byggnadens energianvändning är väldigt viktiga även ur klimatsynpunkt, inte bara för att minska energianvändningen. Under året så fortsätter vi arbeta med klimatkrav på material också. Och som sagt så ska det bli spännande att höra Olle här sen, som ska berätta om miljöspendanalysen och vårt projekt tillsammans där. Och miljöspendanalysen är alltså ett verktyg för att analysera hela inköpsvolymen och de olika kategorierna, vad de har för klimatpåverkan, så att man kan prioritera i sitt arbete. Så det stödet har vi också publicerat på vår hemsida. Men det ska jag lämna över ordet till Olle. Och med det så tackar jag. Så jag hoppas att det inte gick för snabbt här. Jag fick ju lite mindre tid än planerat, men jag hoppas att jag lyckades få fram. Fantastiskt. Här i Linköping applåderar vi alltid när vi har hört någon. Tack ska ni ha. Tack Jens Johansson, hållbarhetsspecialist på Upphandlingsmyndigheten. Jag har någon fråga. Jag ska titta ut över publiken här och se om det kommer upp någon hand eller om vi har någon i våran chatt som vill fråga någonting. Sara Malmgren. Sara Malmgren, Klinikus Götland. Jag vet ju att Boverket har ju också ett parallellt uppdrag med just nu som handlar om hur man kan cirkulera och återbruka byggvaror. Har ni något samarbete just nu kring det här? Jag tänker, det är ju viktigt i upphandling också att kravställa på just återbruk. Ja, precis. Det här långåriga uppdraget som jag nämnde här, som vi planerar just nu, där ska vi titta på bland annat det här med cirkulär ekonomi som det så tjusigt kallas. Och det handlar ju om bland annat om återbruk av resurser och naturligtvis då byggmaterial. Så att det kommer ju ingå i planeringen här när vi tittar på det. Men det är även andra saker som när man ritar och designar byggnaderna. Hur kan man planera för att när de sen monteras ner, att delarna kan återvinnas och så vidare. Jag vet inte, Mattias Lindahl här kommer ju att ha ett anförande på 20 minuter. Om han glider in i den frågan så kanske vi har ett svar då. Jag blir lite nyfiken, Jens, om de här hjälpmedlen som ni tar fram. Om det finns någon känsla från er sida hur mycket och ofta de används. Ja, det varierar väldigt mycket beroende på vilket område det är. Så att på byggsidan så har vi ju inte riktigt lyckats nå ut till den målgruppen vi har. Så att där vill vi ju gärna ha hjälp med att nå ut och att fler använder det. Just det. Och ett sätt att verkligen få det i användning, det är ju att också de ni finns till för, alltså Sveriges kommuner och regioner, börjar använda det. Jag har sett en hel del entreprenörer i den här lokalen fota och skriva, så att de tror jag också behöver förbereda sig på de här kanske kommande kraven då. Och med de orden så tänker jag att vi tackar dig, Jens. Häng gärna kvar ifall du har möjlighet. Jag har hört att du är på väg någon annanstans, men stort tack för att du var här idag. Och sen, Charlotta, så är det ju din tur att introducera nästa talare, eller hur? Ja. Jens var snabbt på att sluta dela. Perfekt, tack för det. Då är det dags för Olle Riman som är kontroller på HBV, Husbyggnadsvaror, som är allmännyttans inköpsfunktion. Och du är också med oss digitalt. Hej Olle. Ja, det stämmer bra.
Jag råkar ju veta att Jens utgår från Lidköping, så vi har alltså åkt från Linköping via Lidköping och nu så är vi i Globen hos en exilskötte. Jag heter Olle Wiman och jag arbetar på ett företag som heter HBV. Yes, och Jens nämnde ju den här miljöspänsanalysen som alltså ska kunna mäta koldioxidutsläppen ner på produktnivå, och den kallas för miljöspänsanalys. Den ska göra det möjligt att fatta de inköpsbeslut som gör störst skillnad för klimatet och följa upp att det verkligen blir så. Det låter ju fantastiskt, men kan du berätta hur det går till, Olle, och dela gärna din presentation. Och parentes för er som är med här idag, ni får naturligtvis ut alla presentationerna efteråt. Olle? Tackar, tackar. Jo, men jag skulle först bara förklara för er som inte känner till HBV vad vi är för några. Och för er som känner till HBV så kommer jag också förklara det, såklart. Vi är en ekonomisk förening som har funnits sedan 1952. Vi fyller 70 år i år. Vi ägs framförallt av allmännyttan, alltså de kommunala bostadsbolagen. Hyresbostäder i Norrköping var med och startade oss 1952. Stångåstaden är en stor medlem hos oss till exempel. Våran främsta uppgift är att vi sluter nationella ramavtal inom området för fastighetsnära varor och tjänster. Alltså allt som man behöver för att förvalta bostäder egentligen. Vårt största avtal är vitvaror, men annars är det då bygg och fönster och allt som behövs och som man kan tänka sig. Så våra kunder är då framförallt allmännyttan och kommunala bostadsbolagen, men även kommuner och andra. Och för att ge lite bakgrund till detta så ska vi se om jag lyckas byta bild här. Så fungerar det så här när man gör ett avrop på våra avtal. Att längst till höger där så har vi en avropsberättigad, och det är då till exempel ett kommunalt bostadsbolag som lägger en order hos någon av våra upphandlade leverantörer. Leverantören levererar varan men ställer ut fakturan till HBV. Vi bokför den såklart, och så ställer vi ut en ny faktura till våran kund då, medlemmen eller kommunen. Och varför är det här så viktigt då? Jo, för att vi omsätter ungefär 3 miljarder per år. Det är en liten bit kvar till de 800 miljarderna som offentligheten omsatte totalt. Men vi är en liten del av det där i alla fall. Det gör ju att vi hanterar ungefär 1,5 miljon fakturer in och ut varje år. Vilket då gör att vi sitter på en riktig skattkista av data där i våra ekonomisystem. Så tillsammans med Jens på upphandlingsmyndigheten, eller egentligen Jens som har tagit fram det här verktyget för att mäta klimatspänd eller miljöspänd. Det jag har gjort och vi har gjort på HBV är att vi har tagit det här verktyget och testat och ser om det går att implementera i ett beslutsstödssystem. Och en liten spoiler är väl att ja, det gör det. Bara lite kort om hur våran infrastruktur ser ut så att säga. Vi har några stora källsystem, Tendsign använder vi, det heter ju väl inte det längre, eller så gör det Mercell. Det är ett upphandlingsverktyg och en avtalskatalog där alla våra avtal finns. Vi har ett CRM-system, vi har ett ekonomisystem och så har vi en liten SQL-databas där som jag kommer att återkomma till. All data från de här systemen suger vi varje natt in i en stor data lake som vi sedan skjutsar över i ett data warehouse. Och om ni undrar varför jag använder mig av sådana här utrikiska uttryck så är det bara för att det låter lite dyrare och häftigare. Den här databasen som det då är, den modellerar vi upp sen i en logisk modell och konsumerar alltså och gör rapporter i Microsoft Power BI. Det här är en ganska generell modell som har ett fint namn också, jag tror man brukar kalla det för en Kimball, men det spelar inte heller någon roll. Utan det här, jag vill bara visa på att det här är ganska enkelt, och vad det syftar till är ju i det här fallet då bara att knyta ihop all data som vi har i en logisk modell så att vi sen kan göra enkla rapporter med data från olika källsystem. Den här lilla SQL-databasen då, vad är den då? Jo, det är en artikeldatabas där vi tar hjälp av våra leverantörer och samlar in
hela deras priskatalog egentligen. Vi läser såklart in artikelnummer och benämning, pris och allt sånt där. Och jag har fetstilat en liten en kod som heter UNSPSC. Och jag kommer faktiskt inte ihåg exakt vad den står för, men en UN står i alla fall för United Nations. Det är ett system som FN har tagit fram där man hierarkiskt strukturerar egentligen hela världen, men produkter och varor i en logisk hierarki. Det finns ju andra sådana här system i byggsektorn, så pratar man ju mycket om GTIN. Och vi har ju RSK-nummer och E-nummer och IAN och allt vad det kan vara. Men det här är alltså ett system för att strukturera upp varor så att de blir, liksom, får en generisk kod. Och varför har vi tagit den då? Jo, det är för att Jens har använt den i sin klimatspänsberäkning. Där har han gjort en modell som utgår från UNSPSC och med hjälp av bland annat IVL, Svenska Miljöinstitutet, satt belastningstal som är koldioxidekvivalenter på de här olika koderna. Vilket gör att om en leverantör har en viss skruvmejsel eller borr eller betong eller vad det kan vara, så är det svårt att beräkna, men då kan vi översätta den till en sån här kod som heter då betong. Och sen förhoppningsvis har då Jens ett belastningstal för det här som vi då kan använda oss av. Så vi läser alltså in alla prislistor vi har i vårat system. Så det här projektet då, det är Upphandlingsmyndigheten som har tagit fram modellen. Jag är inte expert på den, utan det är Jens som är. HBV, vi var med för att just utröna, kan man ta den här modellen och stoppa in den i ett system och sen istället få ut koldioxidekvivalenter istället för kronor och ören i rapporterna. Vi var även med och finansiera lite nya sådana här belastningstal som IBL var med och tog fram. Liksom. Och vad det mynnar ut i är egentligen, det här behöver ni inte se, för det gör ni ju inte heller. Men det här är ju då en sån här lista där vi ser UNSPSC-koder och vi ser en klimatindikator längst i kolumnen till höger där, det är det här belastningstalet. Och där kan man se till exempel att det finns betongvaror och så har de ett visst belastningstal och det finns dörrar och kylskåp och skåp och så vidare. Vad vi gör i vårt system är att när vi får in den här leverantörsfakturan så tar vi ju artikelnumret på fakturan, kollar i den här artikeldatabasen som jag fått från leverantören som ett facit egentligen, och så hittar vi förhoppningsvis en UNSPSC-kod där. Vi matchar den mot klimatindikatorn och returnerar ett värde. Så istället för kronor och ören egentligen så blir det en CO2-ekvivalent. Och det där kan ju i sin tur se ut så här. Det är ett exempel bara. Att det här ser ut som egentligen vilken rapport som helst. Vilket då kanske inte är så festligt. Men bara om ni har i tanken är att det då inte ser kronor och ören där. Utan faktiskt koldioxidavtrycket. Och just om man är medlem i våran lilla förening så har vi en portal som heter Mina sidor där man då som medlem hos oss kan ta ut de här rapporterna och så man kan se belastningen på alla sina inköp via oss. Och det där blir ju såklart bara det man handlar via HBV, men vi tycker att det här är bra och är jätteglada att vi fick vara tillsammans med Upphandlingsmyndigheten och göra det här. Och verktyget i sig, det finns ju på Upphandlingsmyndighetens hemsida att ladda ner för vem som helst, och det jag försöker vurma för och prata med varm för, det är att det faktiskt går ganska enkelt att stoppa in det här i ett system som man redan har. Och har man det inte så kan man ju såklart göra det manuellt i Excel också någon gång om året. Men det fina med att stoppa in i ett system, det är att du kan få ut den här datan hela tiden och när du vill. Jag har sett några utmaningar, även om logiken och systemet är upp och rullar, så är det kvaliteten i fakturorna från våra leverantörer. Man önskar ju att det ska vara ett rent produktavtal med ett artikelnummer, men det är ju inte alltid, utan det kan ju vara fönsterbyten och då står det enligt offert och inget artikelnummer, och då går det ju inte att matcha det här.
Det vi har gjort då det är att vi har byggt in en extra logik att lyckas vi inte matcha den här artikelnumret så kikar vi på vilken leverantör är det och så har vi knutit leverantören till ett övergripande område liksom. Och det där gör ju att vi får fram en siffra men den blir väldigt trubbig för får vi inte träff så kan man ju hamna på nivån att det är byggmaterial oaktat om det är asbest eller naturull man har isolerat med så blir det en belastning för byggmaterial. UNSPSC-koden kräver nästan ett eget föredrag, det finns mycket att prata om den. Inom vissa branscher är man väl förtrogen med den här och kan leverera det i våra prislister som vi kräver in. Andra branscher har aldrig någonsin hört talas om den så det blir ett problem. Får vi träff där så vill vi också få en träff i Jens modell och han har ju också beräknat det mesta men såklart inte allt. Så att skulle man kunna liksom få fram ytterligare sådana här belastningstal så kommer vi få en bättre beräkning helt enkelt. Så att det är väl det vi jobbar med nu. De här klimatspänstberäkningarna finns för just våra medlemmar då, att ta del av via våra mina sidor. Modellen finns gratis att ta del av hos Upphandlingsmyndigheten. Jens flaggade ju lite för den, finns att ladda ner där. Sen hoppas ju vi på att man tar fram fler sådana här belastningstal i Upphandlingsmyndighetens modell så att det blir bättre och bättre beräkningar. Och vi jobbar ju även med kravställning på våra leverantörer, alltså att försöka och inte så hårda krav. Jag tycker att diskussionen ofta brukar vara väldigt bra, att man förstår det här och tycker att det är en bra grej och att man då faktiskt kodar upp till exempel sitt system med den här UNSPSC-koden. Även om man inte gör det ner på unik artikelnivå, som att om man minst kan dela upp det i ett par, tre grupper så är det bättre än ingenting liksom. Så det här är jättekul. Vi rullar på och det fungerar. Vill ni prata mer så är ni hjärtligt välkomna att höra av er till mig. Där ser ni min e-postadress. Finns ju även på LinkedIn, det gör ju alla nu för tiden nästan. Och sådär. Så det var ungefär det jag tänkte berätta. Hoppas att det kan ha inspirerat lite grann i alla fall. Och kanske startat några processer att ni kan göra något liknande själva. Det är kul. Tack för det, Olle. Och vi ger en applåd. Tack, tackar. Från upp till gruppen. Tillbaka. Härligt. Du har faktiskt svarat på min mest väsentliga fråga. Hur får man fatt i den här miljöspänsanalysen? För den finns alltså på Upphandlingsmyndighetens sida. Ja, det stämmer bra. Den finns att ladda ner där. Men om man skulle vilja ha lite tips om hur man broderar ut den och så är man välkommen att höra av sig till dig. Självklart. Suveränt. Är det någon fråga från publiken här? Från digital? Nej. Då skulle jag vilja fråga, har du något konkret exempel där du faktiskt har gjort skillnad där du kan se att oj då, man byter ifrån den här kylskåpsmodellen till en annan och för man ser att det gör skillnad i avtryck. Har du något exempel? Nej, det har jag faktiskt inte. För att det är också ett medskick här som jag vet att Jens nämnde lite också. Man ska ju veta att det här är en miljöspänsberäkning. Det alltså, tittar ju egentligen på kategorier av varor och kan fungera mer som ett prioriteringsverktyg. Om man vill se vart sin klimatbelastning är som högst. Eftersom man använder den här UNSPSC-koden så är det ju inte ett verktyg för att välja kylskåp A jämfört med kylskåp B. Utan det är ett verktyg för att beräkna hur stor miljöpåverkan har våra kylskåp. Är ni med på skillnaden? Så ska man välja kylskåp då får man kika på de här miljöklassningarna och märkningarna som finns. Här är det mer ur ett ledningsperspektiv att man kan styra sitt inköp och se vart man har som störst miljöpåverkan egentligen. Ja, då hänger även jag med. Härligt. Och med det tror jag att det är dags att gå vidare till nästa punkt. Ja, vi hade ingen fråga här. Jag har ju tusen en frågor. Jag släpper inte in dig på det, för då kommer vi inte vidare.
Nej, det gör vi inte. Vi kanske hinner med dem. Är du kvar? Ja, jag hänger kvar. Ja, bra, för vi ska ju ha ett litet samtal här lite senare. Men det vi ska göra nu är att vi ska välkomna upp Mattias Lindahl som är professor i produktrelaterat miljöarbete och programchef för Mistra Race. Det var ingen dålig titel. Nej. Och du har sagt någon gång, för att komma framåt måste vi gå i cirklar. Mm. Eller hur? Ja. Du ska prata om livscykelperspektiv och cirkulär ekonomi inom bygg. Jag vet inte om du kan göra någon sån här återblick från Jens och Oles speech. Jag kommer till din forskning och det du kan, tänker jag. Jag kommer försöka göra en hel del återkoppling här. Det är så mycket jag skulle säga. Ja, du har 20 minuter på dig och jag vet att man behöver ha lite koll på dig. Ja. Så det kommer jag ha härifrån. Varsågod Mattias. Ja, jättekul att vara här. Mattias heter jag som sagt var. Och det här är ett jätteområde. Och just... Det är ingenting där. Nu, bra. Dels offentlig upphandling, dels bygg, fastighetssektorn. Hela den här sektorn är gigantisk. Och du drack det så en gång i tiden. The greatest danger in terms of turbulence is not turbulence. It's to act with yesterday's logic. Vi står inför jättestora utmaningar. Det här med klimatfrågan har varit lyfts här ett antal gånger. Vi måste tänka till och tänka om lite hur vi gör saker och ting. Det inser vi alla. Samtidigt har vi en utmaning nu, vi pratar fastighetssektorn. Nu kommer jag kasta sten i glashus så det stänker om det här säkert, kommer vissa tycka. Men den bransch vi pratar om, fastighetssektorn, är otroligt konservativ. Det här är påstående som jag säger baserat på antal av mina vänner som jobbar inom branschen. Som tycker att det här är problematiskt. Väldigt mycket byggen är med ledare där de är sina egna kungar. Egna kungadömen. Man gör väldigt mycket traditionellt. Och det här är en utmaning. Samtidigt är det så att vi har pratat om en typ av produkt som har en stor miljöpåverkan. Och det här bilden jag brukar visa. Det är lätt, jag kommer komma tillbaka till det här flera gånger idag. Att vi fastnar vid en liten detalj. Vi fastnar vid de här första bitarna. Vilka material vi sätter in i produkten, byggnaden, fastigheten. Där det egentligen är här borta, den stora biten är. Användningsfasen. Jag kommer komma tillbaka till det som sagt var flera gånger. Och ska vi göra någonting åt den här miljöpåverkan som sker här borta. Så måste vi göra det i designen. Hur vi gör saker och ting. Inte bara vilka material vi skickar in i produkten. Utan hur vi utformar lokaler och så vidare. Den här, för fastighetssektorn, är ju extremt lång också jämfört med många andra produkter. Så det vi gör idag har ju en betydelse och påverkan över en jättetid jämfört med den här produkten. Mattias, ja. Ursäkta. Det är så att de som är med digitalt ser inte det här nu och jag undrar om det är för att... Tidigare presentation ligger i bakgrunden. Förlåt att jag sa det. Ja, det är bra. Här. Jag pratar på lite. Men cirkulär ekonomi är ju då någonting som har lyfts ett antal gånger här idag. Och är ju... Ja, då är vi på rätt slide också. Nej? Nej, det är vi inte. Men vi visar rätt slide. Men den syns alltså inte. Kan du få... Ja, det var så. Tänk ta den andra. Ja, jag försökte det. Men då börjar vi om. Jag tror att du måste dela skärmen i Teams då. Om det var de andra som har haft delningen innan. Jag ser vad som händer. Det var därför det inte funkade för mig här när jag skulle blippa fram. Stänger ner den här också. Och den andra stängde. Ja. Här var du.
Ja. Jag ber om ursäkt. Är det lugnt? Det är lugnt. Det funkar fortfarande inte. Nej, de ser inte. Men vi skickar ju ut presentationen. Ja. Men så, ja. Då får jag så gott jag kan här, men för att förklara extra tydligt när jag presenterar. Jag tappade bara tempot lite. Cirkulär ekonomi. Jo, det är någonting som har lyfts fram och lyfts fram ofta idag. Men lite olyckligt ibland. Vad det egentligen handlar om, det är, och ännu mer då viktigt för fastighetssektorn, det är ju att vi pratar om ett ekonomiskt system där man då försöker hålla material i flöden och se till att behålla värdet av dem över tid. Och då är det många som har tänkt, ja men då är det att vi ska ha mer cirkulära flöden, vi ska ha mer loopar. Och det är absolut inte så det är tänkt. Utan snarare är det så att vi ska se till att ha produkter igång och så att de används så länge som möjligt. Och återigen, här pratar vi fastigheter. Fastigheter som, tänker det här huset, kommer stå här under en lång tid. Det är det bästa. Ni pratade tidigare här om att vi ska ta och bygga så att vi kan återanvända materialet i framtiden. Ja, principiellt. Det är bättre så fall vi kan återanvända produkterna, komponenterna i huset. Men likväl, det bästa är generellt sett att vi ser till att bygga på ett sådant sätt så att fastigheten faktiskt finns över en jättelång tid. Och då blir det inte så intressant att optimera för att vi ska kunna återanvända materialen, utan det viktiga är i så fall lång livslängd. Och där tror jag det är viktigt att man tänker till så att man inte livlar bort sig. Så att höra värdet, och vad är värdet i en byggnad? Kommer komma till det. Vad är värdet i en byggnad? Tänk på det. Vad är värdet av en byggnad? Funktionen. Bra. Samtidigt är det så att, förresten jag glömde säga det här som ni såg tidigare på den här sliden, som vissa av er då inte ser, den här definitionen, det är den inofficiella definitionen som jag håller på att ta fram nu här för den nya standarden kring cirkulär ekonomi som håller på att utvecklas inom ISO. Så det här är en liten preview. Jag har varit med och är med i det här arbetet, men inom det arbetet har vi även plockat fram ett antal principer för hur man bör tänka om man nu ska utveckla något mer cirkulärt och hållbart. Dels det här systemtänkandet, det kommer jag strax komma tillbaka till, för det är centralt. Och systemtänkandet är jätteviktigt att ha början när man har utvecklat det som ska bli den här fastigheten, den här byggnaden eller någonting annat. Sen är det också viktigt att tänka på då just värdet. Vad är det för värde vi skapar? Och här är det lätt att vi hamnar fel. Jag kommer strax komma till ett exempel på det. Jag drar på lite här. Vi har även det här med att vi tänker till kring resurser. Att de resurserna vi har, dels att vi kommer kunna använda dem, ha en access på dem, men också den här traceability. Och traceability har ju varit inne, flera här eller två i alla fall de tidigare varit inne på. Att vi måste då kunna se och förstå vad finns det i byggnaden över tid. Om vi nu vill kunna återanvända. När Peter Druckan sa även, doing the right thing is more important than doing the thing right. Och här är det också så att det är så lätt att vi i samhället fokuserar på att göra saker och ting effektivare. Vi effektiviserar oss hela tiden. Det låter ju skitbra. Problemet, det får inte vara startpunkten i någon process. Startpunkten måste ju vara att förstå vad är rätt sak att göra. Och sen göra det effektivt. Och där är det så lätt att man tänker fel. Vi står samtidigt in i ett samhälle som är under en snabb förändring. Och jag tänkte illustrera den här förändringen med den här lilla bilden. För saker och ting kan förändras väldigt, väldigt snabbt. Samtidigt pratar vi om byggsektorn som vi bygger och sen kommer finnas under lång tid. Hur ser ni på de här bilderna? De finns fortfarande. Vad ser vi? Jo, hur bilen tog över efter hästarna. Man trodde att man hade löst miljöproblemen som man hade på den tiden med gödsel. Idag har vi byggt våra samhällen, städer kring bilarna. Och vi fortsätter att bygga
som att vi kommer att ha bilar på det sättet vi har idag. Mycket talar för att inom 10 år, 15, 20 år så kommer vi inte ha samma typ av bilism som vi har idag. Det kommer helt annorlunda. Men byggnaderna som vi bygger idag, de kommer finnas kvar då. Och hur påverkar det, vi börjar tänka. Ett exempel här, nu tar jag från ett byggprojekt som är på gång. Djurgårdsgatan, jag har fattat det som att det inte är färdigt. Vad bygger vi in här? Jo, garage kommer finnas i källarplan. Där också cykelrum och förråd finns. En grej som jag noterat i många fall är att när vi bygger nu så bygger vi då in garage. Ibland så står det till och med föreskrivet att det ska finnas garage i bottenplan. Annars får du inte bygga. Och då bygger kanske 2 våningar eller i källarplan. Och för att spara pengar, vi ska ju spara och göra produktionen så effektiv som möjligt. Så bygger vi inte de här kanske extra centimeterna, 20-30 centimeterna i takhöjd som kan behövas om vi då i framtiden vill kunna konvertera de här rummen, ytorna till bostäder. Jag pratade med ett fastighetsbolag som, shit. Man hade alltså sparat 20-30 centimeter i takhöjd. Och insåg att, där kanske vi inte tänkte rätt. Den där kostnaden, eller den besparingen vi gjorde, kommer stå oss dyrt i framtiden. Risken i alla fall stor. Det är också det här med, du kommer tillbaka, vad är funktion? Vad är kostnaden för denna byggnad? Någon här i rummet? Vad är kostnaden? Vad är det som driver kostnaden? Det här är en skolbyggnad. Det här är ett exempel på en byggnad, så jag har ett konkret exempel alldeles här. Vad är det? Många brukar säga, ja men kostnaden är för byggnationen. Nu är ni lite mer erfarna ni som sitter här inne, så nu vet jag att drift och underhåll är också viktigt. Men även drift och underhåll är inte den stora kostnaden. Den stora kostnaden är, oj, lite konstigt. Den stora kostnaden är ju den verksamhet som finns i lokalen. Anledning till varför jag byggt en lokal. Den här verksamheten kommer ju finnas under lång tid. Risken är att vi tar och försöker optimera investeringen och drift och underhåll. Och glömmer bort att det ska bedrivas någonting där. Kanske gör en besparing som på totalen får att vi får en ineffektivitet i den verksamhet som pågår i lokalen. Och därmed får en stor kostnad. Återigen här med att ha ett livscykelperspektiv och verkligen gå tillbaka till vad är nyttan med någonting är jätteviktigt. Och här gäller det då att upphandla rätt grejer. Att verkligen få in kraven. Och det kan jag säga att det är lite min kritik ibland mot en del av den upphandlingsgrej som finns. Att det är för mycket på enskilda material. Att vissa saker ska vara återvunnet. Och att man glömmer lätt bort då kraven från de användare, brukare som faktiskt ska vara i lokalerna. Att man inte lyssnar in dem tillräckligt mycket. Och referera även tillbaka till den här grafen jag hade tidigare. Jag har varit med en hel del projekt kopplat till det här. Bland annat så var med i det här projektet som IVA hade, resurseffektiva lokal i Sverige. Lokaldelning som norr. Där det togs fram ett antal olika exempel på hur man kan se, jobba och verka. Många av de här är också väldigt användbara om ni då tänker att det ska utveckla lokal så att de är flexibla över tid. Att det är, vi får öka nyttjandegraden på lokaler. Vi har väldigt mycket lokaler som används väldigt, väldigt kort tid. Och är väldigt oflexibla. Här finns det mycket vi kan ta och lära oss. Och faktiskt att göra att vi kan bli bättre. Det är också den här upphandlingsprocessen då. Ett dilemma jag ser är att vi gärna tittar på det som kanske ligger oss nära i tiden. Och det tittar vi på de här, förbereda och upphandla. Medan vi sen glömmer bort den här delen. Som är just då värdet skapas. Funktionen faktiskt kommer fram. Här bör vi bli bättre på att verkligen fånga upp de reella behoven och kraven. Men även följa upp. Det är bra att upphandlingsmyndigheten har den här typen av kriterier också nu. På hur följer vi upp. Och ett sätt att göra det här, bli lite bättre på det, det är att bli faktiskt bättre på att identifiera krav och behov.
För här är det också så att många gånger det vi upplever som krav och behov är kanske inte det vi som är de viktiga kraven och behoven. Det kan vara hur vi faktiskt utformar karnas och hur flexibiliteten finns i dem. Så att den här typen av aktörskartor som är ett sätt är för att identifiera vad finns det för behov och krav för olika aktörer under användningen. Och här gäller det också att tänka till lite vad kan finnas för framtida aktörer och krav och behov. Så här gäller det att tänka lite över tid också. Vilka krav och behov finns nu och som nuvarande aktörerna som kanske använder den här lokalen, men vilka kan finnas lite över tid. Sen gäller det också att tänka framåt. Jag var med och utan att veta om det. Det här är faktiskt en konstig grej. Embassy of Sharing var ett markanvisningsgrej vid Hyllingsstation. Jag var ute för ett antal år sedan. Jag tror man har kommit igång och börjat bygga nu. Där jag blev intervjuad av en kompis. Jag fattade inte ens att jag blev intervjuad. Hon pratade lite om det med hållbarhet, cirkulär ekonomi och så vidare. Så jag sa lite vad som kanske skulle kunna vara relevant utan att veta om att hon höll på med det här. Och sen fick jag bara ett meddelande att ja, vi vann. Och då var det med det här Embassy of Sharing. Tanken med det projektet och det som de vann med, det är just att ha en hög grad av delning, flexibilitet i lokalerna så att man verkligen nyttjar dem maximalt. Att de inte bara används kanske 10-15% per dag. Väldigt mycket fokus på hållbarhet och så vidare. Så att jag kan rekommendera att titta in på det här projektet. Det finns ganska bra på hemsidan. Så. Nu tänkte jag lämna över, för nu har jag rattat igenom det här snabbt. Men som sagt, mitt fokus är och tanke till er att det är att titta. Vad är funktionen? Vad är det som skapar värde? Fokusera inte bara på material. Utan titta på designen. Hur kan vi jobba med bra design så att få flexibilitet? För det är lokaler som används mycket och över tid, lång tid, som är det viktiga och relevanta. Jag kan bara tänka en vanlig produkt. Om ni säljer en produkt, vad är det bästa? Jo, att någon använder produkten mycket över tid så att de verkligen värdesätter den och inte vill kasta iväg den efter ett tag. Så! Är man tyst så fortsätter han. Märker du? Ja. Det är härligt för dig. Bra Mattias. Har vi några frågor? Lindahl, logistika. Jag tänker inte polemisera över det långa perspektivet. Samtidigt både i miljöaspektanalysen och det du säger nu. Så det är klart det är rätt. Samtidigt så har vi 2030 och 2045. Ja. Om vi hade räknat miljöaspektanalysen på 2030, då hade transportdelen varit väsentligt större. Idag försvinner den nästan. Samtidigt vet vi att hälften av transporten i en stad är byggrelaterat. Mm. Och ganska låg effektivitet är ganska mycket att göra. Hur tänker du runt tidsperspektivet då? Alltså, jag skulle kunna ha gått in på byggtransporter, för det är jätteintressant och relevant, speciellt i större städer där du har problem med att trafiksituationen också. Att det blir väldigt mycket stå. Men jag tycker och tänker, eller anser, för jag tycker och tänker inte så mycket, utan det jag anser som är viktigt, det är för byggsektorn. Bortser lite från 2030. Tänk att era hus ska stå en 80-100 år åtminstone. Ha det perspektivet. Det är över den tidshorisonten som det är viktigt att det blir en, inte bara mindre miljöpåverkan, men mindre användning av resurser. För resursanvändningen som är ju som resultat att ni får en miljöpåverkan i form av växthusutsläpp och sånt. Jag vet inte om det riktigt är svar på din fråga, men problemet är idag att det är för mycket fokus på 2030. Och snarare än att det borde vara fokus på sektorns
Jag menar, mycket av det vi bygger idag och har byggt under de sista 100 åren kommer ju finnas i säkert 100 år till. Det är det som jag tycker är viktigt. Och samtidigt transport, om vi tar transporterna också, vi kan ta det som ett ytterligare exempel. Det är lätt att vi tänker dagens teknik med dagens lastbilstransporter. Om jag ser att de transporterna som snabbt kommer elektrifieras, och det baserat på erfarenhet från transportsektorn, är ju mystiken i centrum att de kommer elektrifieras. Helt plötsligt blir det en annan balans. Han är inte övertygad, jag känner honom. Ja, vi kan ta med sen. Jag tänker på kravet på klimatdeklarationer. Det är ju för sig på nyproduktion. Nu tittar jag på mina vänner i Östergötland, vi är klimatneutralt, Mikael och Camilla. Och det är många andra som är engagerade där också, ska jag säga. Där tar vi inte hänsyn till det lite långa perspektivet och verksamheten som ska bedrivas, eller hur? Utan det är mer byggnadens klimatpåverkan över tid. Va? Vi går ner i drift- och underhållsfasen i den. Men vi tar inte med verksamheten som du visade. Mm. Så det du visar är ju egentligen sprängstoff på liksom ett helt annat sätt att tänka än det sättet vi har bestämt oss för att mäta på. Då. Mm. Och än så länge har vi inte fått några lagkrav, utan de kommer liksom att komma 2027. Nu tittar man på om man ska skjuta det lite närmare då, mot 2025. Då, va? Men det är ett helt annat sätt att se världen. Hur många politiker är inne? Sitter och jobbar med upphandling. Problemet är att du har inga problem här, Mattias, det måste jag säga. Ja, utmaningen är att vi sitter i massa kunskap, men det gäller att de får sitta och ta de här besluten om den offentliga upphandlingen, förstår effekterna av de beslut de gör och börjar ställa rätt krav. Att ställa krav på att verkligen ge direktiv till sina myndigheter och organisationer att faktiskt ställa de här kraven på att titta långsiktigt hållbarhetsmässigt på sin byggnation, sina fastigheter. Och där har man inte gjort speciellt mycket. Jag läste en artikel här i Aktuell Hållbarhet som baseras på deras kartläggning som de gör årligen av olika typer av kommuner, eller kommuner i Sverige. Och det är inga kommuner som ställer några krav på cirkularitet liksom i byggnaden. Då, va? Det är väl mer innehållet. Då, va? 13% bara. Liksom. Saknas det lagstiftning, skulle du säga, för att man ska komma dit? Eller finns det egentligen med ditt sätt att se på världen egentligen inte det skälet att den här frågan ens ska ställas? Då, för att man ska få en inblick i hur det skulle kunna vara. Alltså det är, jag skulle säga att det saknas guts hos politiker att våga ställa kraven. Sen en del kunskap hos vissa upphandlare att faktiskt veta vad man kan ställa för krav. Men sen det här cirkularitet i sig är ju ganska ointressant. Vi kan bygga ett system som är fruktansvärt cirkulära, men de i sig är väldigt ineffektiva. För att cirkulera i sig är inte intressant. Det som är intressant är den totala resursanvändningen i förhållande till den funktion som det ger över tid. Det är det som är intressant. Och det som också politikerna lätt har fastnat vid är ju fokuset på klimat. De har inte sett kopplingen att klimatpåverkan och den problematik vi har är direkt kopplad till vår resursanvändning. Att vi transporterar och använder resurser på ett väldigt ineffektivt sätt. När man når den insikten om hur vi ska se till att minska resursanvändning i förhållande till nytta, då vi kommer nå fram, och då gäller det att ställa rätt krav. En oerhört pedagogisk liksom utmaning, ja. Känns det som det, va? Mm. Nu kommer Charlotta här också och tänker att nu är det snart dags för en bensträcka. Ja. Nej, men jag tänker vi ska läska lite med programmet efter bensträckan som är på 15 minuter. Och där ska vi prata om att våga ställa modiga krav, tänker jag. Dels vid markanvisningstävlingar, men även då att det finns faktiskt produkter som blir mer klimatanpassade. Och också förutsättningar som en kommun skapar för att upphandla för klimatsmart byggande. Vi ska höra Joakim från Norrköpings kommun, Mikael från Linköpings kommun och Camilla Einarsson då, från NCC. Det ska vi göra när då? 9:50. Då är det en bensträckare, fylla på kaffe.
det. Och jag ska skicka ut presentationerna till de som deltar digitalt redan nu. Men en bensträckare. Återsamling 9.50. Mattias, du är med. Ja, men får jag ta en sista grej. Jag kom på en sak som jag förstås har glömt. Jag kom av mig när jag tappade tempo där. Jo, mina kollegor är, som håller på att titta på offentlig upphandling, nu pratar jag generellt, brukar säga att det är ungefär någonstans mellan 800 till 1000 miljarder som offentlig upphandling är. Och 5 till upp till 15% är ineffektivitet kopplat till att fel saker upphandlas. Man upphandlar inte riktigt anpassat kopplat till funktion. Säg att det är 5%. Skulle vi acceptera sån ineffektivitet i någon annan typ av verksamhet vi har? Om vi tänker på de här miljarder där. Den frågan besvaras utanför. Yes. Det följer jag digitalt. Man är i bostadsrätts, första bostadsrättsföreningen som ska. Ja. Det måste över.
Ja, men kul. Ja, det, jag har tänkt ihop på ansiktet. Ja, men det är inte lätt. Ja, det kan jag liksom bara... Så där, välkomna tillbaka efter pausen. Även ni som deltar digitalt ska se våra bilder nu. Och gör ni inte det så titta i mailkorgen så har ni fått presentationerna och kan öppna dem där annars. Men jag tror att det ska funka. Nu har vi några pass kvar och de är ungefär 15 minuter så det gäller att spela på. Jag ska inte ta av din tid så mycket, Joakim Lindblom. Men varmt välkommen hit, mark- och exploateringsingenjör på Norrköpings kommun. Är ja, stämmer. Till vardags. Och ni lanserar nu två stycken marktilldelningstävlingar som citat. Verktyg för klimatanpassning av byggd miljö. Innovativa lösningar för bostäder. Slut citat. Verkar innehålla flera intressanta kriterier. Några har vi hört om tidigare här idag. Och du ska berätta mer om dem. Och det här gör ni i projektform tillsammans med akademin. Bland annat tillsammans med Chalmers. För att det kanske ska bli lättare att ta vara på erfarenheten och följa upp dem. Man kan väl säga att jag kommer komma lite till det här i min presentation. Men hela det här är samtidigt ett forskningsprojekt faktiskt. Som ja. Även har stöd från Vinnova med ekonomiska bidrag. Men jag glider över lite ja. Om presentationen. Som sagt, Joakim Lindblom heter jag. Jag jobbar på Norrköpings kommun. Mark- och exploateringsingenjör. Och det jag är inbjuden att prata om idag är som sagt det här projektet med just de här två tävlingarna. Då, där vi har lite mer fokus på den typen av frågor som vi pratar om idag. Då. Jag börjar bara lite kort med marktilldelning. Vad är begreppet marktilldelning? Jo, men det är hela processen egentligen när vi tilldelar kommunalägd mark till en byggaktör. Norrköpings kommun har det som ett samlingsbegrepp. Då. Kommunen är en stor markägare och vi jobbar ju aktivt med våra markreserv och använder den för ett verktyg för att styra när, var och hur staden ska växa då, i samband med detaljplaner och detaljplanering. Först sker en anvisning, det är ju en reservation om ett framtida förvärv. Det här kan ju ske i väldigt tidigt skede, redan innan det finns en klar detaljplan. När man har kommit lite längre sen i processen så blir det en överlåtelse, det vill säga man skriver ett försäljningsavtal. Och det är ju när detaljplanen då har vunnit lagakraft. Om man tittar på prissättningen när vi säljer mark så är det antingen att man bestämmer på förhand att det ska vara ett fast pris. Eller så är det ett anbudsförfarande då i själva tävlingen. Där man även får lämna in anbud på priset. Det vi tar betalt för är någonting som kallas för BTA. Och det är den byggrätten som möjliggörs inom den detaljplanen som gäller för den fastigheten som vi säljer. Lite unikt för den här tävlingen eller de två tävlingarna som jag kommer att berätta om. Är att vi provar här att ta betalt för den faktiska boarean som möjliggörs. Och det är för att vi vill inte begränsa till exempel väggtjocklekar eller annat. När man nu ställer krav på energi och de här bitarna. Tävlingsformen för oss på kommunen. Det är ju då ett sätt att konkurrensutsätta flera aktörer. Med något annat än bara högsta priset. Kravställningen det blir ju hos oss lokalt. Det finns inga liksom, nationella regler för hur det här ska ske. Det är heller inte en regelrätt upphandling. Inom LOU utan det är en tävling. Temat här idag var ju lite med styrning överlag. Och det andra som vi egentligen har att styra med det är ju våra
vår politik, våra politiska riktlinjer. Vi är ju en politisk styrd organisation. Och sen är det även då våra detaljplaner som innehåller planbestämmelser. Sen går det ju inte att vara så hård i själva planbestämmelserna, utan där måste vi reglera enligt plan- och bygglagen. Det här är ju andra faktorer som vi kommer komma till nu då. Själva tävlingen går ju till så att vi tar fram ett tävlingsprogram där vi formulerar ett syfte och mål med tävlingen. Vad vill vi att det ska uppnå? Det finns en tävlingsuppgift där vi till exempel beskriver att det ska vara bostäder. De ska upplåtas med hyresrätt till exempel, eller fritt, vad man vill. Det finns ett antal inlämningskrav och kriterier för att sedan en jury då ska kunna bedöma de här förslagen som kommer in. Juryn tar fram en vinnare i tävlingen. Och den går sedan vidare och tecknar de här avtalen för genomförande av projektet. Kommunen har en sista möjlighet att kontrollera att det som sedan byggs faktiskt är det förslaget som vann tävlingen då, genom att man dubbelkontrollerar inför att bygglovet lämnas in då. Så jämför man bygglovet mot tävlingsförslaget. Ser att allting inget har fallit bort på vägen helt enkelt då. Det här projektet som är aktuellt nu, det innefattar två markanvisningar i Norrköping. Den ena är ett område som heter Björkalund. Det ligger i södra Norrköping, lite mera utanför stadskärnan. Och sen har vi en fastighet i inre hamnen, etapp 2, som är vårt stora projekt där vi bygger om den gamla hamnmiljön till nya bostäder och ett helt nytt område. Och som sagt, det här är ett projekt där Norrköpings kommun, vi är tävlingsarrangör. Vi har med oss kompetenser från Sveriges arkitekter. Och det är även ett forskningsprojekt då, där vi har med oss forskare från Högskolan i Halmstad, Chalmers tekniska högskola och Ålborg universitet. De är med i hela processen. De har varit med och tagit fram tävlingsprogrammet. De är med i juryn och bedömer förslagen. Så kommer de forska på hela processen, både med tävlingen och de olika lösningarna som lämnas in. Hela projektet finansieras av Vinnova, som är Sveriges innovationsmyndighet. Vi gör helt enkelt det här utan några extra kostnader för skattebetalarna i Norrköpings kommun. De som är med i själva tävlingen kallar vi för designteam. Och det består ju då av arkitekter och byggföretag. Vad är det som är lite speciellt med den här tävlingen då, eller de här två tävlingarna, är egentligen att vi kravställer inte bara högsta pris här, utan priset är förbestämt sedan innan. Och sen så har vi ett antal mål i tävlingen som knyter an till flera av de sakerna som andra har pratat om idag då. Vi vill bland annat att förslagen ska producera mer förnybar energi än vad som används under året. Vi vill att det ska vara ett minskat koldioxidutsläpp med 40% mot ett uträknat medianvärde då på standard flerfamiljshus. Förslaget ska främja cirkulära processer både i byggandet och i arkitekturen. Vi vill få med det här med social hållbarhet. Vi vill att de ska rita lägenheter som fungerar över tid. Man ska kunna bo kvar i sin lägenhet även om familjen växer eller krymper. Nya lösningar som möjliggör det här då. Den ena tävlingen kommer vi ställa krav på att det upplåts med hyresrätt. Och där blir även hyran då en del i bedömningen. Och sen givetvis höga krav på arkitektonisk kvalitet och nya nytänkande lösningar i både designbyggande och den efterföljande förvaltningen. Lite kort om de olika tävlingarna. Björkalund kommer vi ha en inbjuden tävling. Det innebär att team på förhand har fått lämna en intresseanmälan utifrån vissa kriterier. De har fått lämna in referenser, en avsiktsförklaring och sina CV:n. Sen har en jury valt ut då fem team som bjuds in till tävlingen. Så här är det endast de fem teamen som kommer rita på tomten. Här har vi en budget på 850 000 från Vinnova på den här tävlingen. Och det gör att varje förslag kommer kunna ersättas då med 170 000 kronor. Ett bidrag från Vinnova då, om de lämnar in ett förslag som uppfyller de här målen då. Och det gör ju att de kan satsa lite extra i det här på att ta in expertkompetens inom de olika områdena för att verkligen få fram ett så bra förslag som möjligt. Inre hamnen tomten kommer vara en öppen tävling. Den kommer vara öppen för alla.
Där kommer det bli det är samma budget där. 170 000 till de fem bästa teamen då, som kommer väljas ut av juryn. Men det kommer ju bara finnas en vinnare på vardera tomt som får möjlighet att genomföra sitt förslag sen. Där juryn tittar på är kopplat till målen i tävlingen. Vi har tre krav först som lätt går att överföra i siffror. Energianvändning, klimatavtryck och en överkomlig hyra. I det här fallet som vi säger att det ska vara hyresrätter. Här kommer vi då be dem att lämna in då energiberäkningar och en klimatdeklaration för att de ska visa hur deras projekt påverkar. De andra kriterierna för social hållbarhet, arkitektonisk kvalitet, innovationer och cirkulära processer kommer ju vägas samman då i en samlad bedömning ihop med de här mer sifferbaserade kriterierna för att juryn ska kunna ta ut en vinnare. Tävlingarna kommer gå parallellt, men det blir lite olika upplägg som sagt. Den ena är inbjuden och den andra är öppen. Genomförandet för tävlingen i Björkalund för det här projektet önskar vi ganska snart, för där har vi redan byggt ut gator och så vidare. Tomten är redan byggklar. I inre hamnen ligger vi lite längre fram med den biten då, så att där kommer vinnaren ha möjlighet att vidareutveckla sitt förslag och få bygga det lite längre fram. Och vill ni läsa mer om de här tävlingarna eller marktilldelningen i Norrköpings kommun överlag, så besök gärna vår hemsida norrköping.se, så finns det ett eget avsnitt där vi har just allting gällande vår marktilldelning. Jag hade tänkt säga då. Bra där. Jag tänker ju lite kreativt, eller det har ju säkert ni gjort då. Vi pratar LOU här, och det första du säger är vi skiter i LOU och gör en tävling, så har vi lite mer rådrum liksom. Är det så det funkar liksom, eller? Ja, för att liksom komma framåt i utvecklingen. Det är det här som är det stora problemet. Alltså, enligt LOU får man inte ställa vilka krav som helst. Och nu så ställer vi inte kraven direkt på den, utan vi säger ni kan få köpa en tomt, ni får konkurrera med andra utifrån vissa mål som vi har. Det är inget skallkrav, men det här är målen. Vi kommer välja den som bäst uppfyller målen, helt enkelt. Så att, ja. Och hur har intresset då? För det här är inte första gången ni gör, eller? Nej, på det här sättet ska vi säga. Normalt, alltså vi inom Norrköpings kommun, vi har ju våra politiska riktlinjer. All bostadsmark vi säljer måste tilldelas i konkurrens genom en tävling. Men oftast så är det ju priset, alltså den som betalar mest får köpa den. Sen är det ju kanske något mer kriterie. Man kan lägga in någon procent, att det är 50% pris, det är något annat. Vi har även provat att ställa krav på att det måste vara byggnation i trä till exempel. Men det här är första gången vi gör något sånt här, om man säger det. Det är lite spjutspetsprojekt, och det är därför vi har fått det här Vinnova-bidraget. De finansierar ju hela tävlingen. Ja, samma undersökning som jag var på Mattias om här, som Aktuell Hållbarhet gjorde, redovisar ju också då i den här undersökningen som släpptes för några veckor sedan, att man då, var femte kommun fortsätter ställa miljökrav vid markanvisning. Jag tänker, det låter som det är många kommuner som anordnar tävlingar trots lag som förbjuder särkrav då. Är vi unika i Norrköping liksom? Flyttar vi fram positioner eller hur? Ja, liksom? Det börjar ju komma det här mer och mer. Ja. Det är också det är olika lagrum som gäller. Det är ju att det var det som jag sa med detaljplaner. Man får inte ställa vilka krav som helst i detaljplaner. Och vi får heller inte ställa vilka krav som helst i våra med byggherren. Men när de har producerat ett anbud till oss, så säger vi, ja men ni bygger enligt ert anbud. Ja. Så att det är inte... Det, avtalet är inte lagen så, utan det är ett genomförande avtal och det är andra juridiska regler. Men det är det här man inte har utrett, det har inte prövats. Nej. I någon det är Norrköpings kommun uppenbarligen beredd att försöka liksom utmana då. Ja, jag tycker det är jättemodigt. Jag tänker, vi har ju några byggföretag här, alltså jag har sett Skanska sitter strax bakom Camilla där på NCC. En fråga är ju, designteam pratar man ju om här. Det är ju också så att det kan ju komma att krävas nya kompetenser liksom hos de som vill köpa marken när de här kraven börjar komma. Har man det på firman?
Så att ni är vana. Vad säger Skanska? Jo, men alltså, vi har ju efterfrågat de här kraven i så många år. Så äntligen. Alla. Härligt att höra. Ja. Kom hit och hjälp dig. Ja. Det var ju som någon sa innan här. Alltså, det är ju väldigt så här. Det är ju lätt att man gör som man alltid har gjort. Mm. Det är ju så det blir också. Man, nu testar vi något nytt. Det kanske är det här som kommer vara framöver. Det får vi väl se. Ja. Men har ni kompetens, skulle ni säga, att möta upp de här kraven nu som kommer i era... Ni sätter ihop team som ja. Definitivt. Inga problem. Nej. Det krävs bara modiga beställare som vågar ställa krav. Ja. Ja, och det är det här också varför vi säger att det ska vara design team. Mm. Alltså, vi vill ju se till exempel den här inbjudna tävlingen. Mm. Då skulle det ju vara liksom redovisning av vilka är med i teamet. Mm. Vad är det för arkitekt? Vad är det för byggherre? Vad har ni för expert på just det här med energi? Mm. Vem är ansvarig för klimatdelen? Det skulle vara med en landskapsarkitekt. Och det här var ju någonting som juryn tittade på då. Vilka är de här personerna? Och så fick man skriva en avsiktsförklaring då. Hur man skulle tackla våran tävlingsuppgift. Och utifrån det, de valde ut de här fem teamen då. Till exempel i det här läget. Det här var ju inget lätt jobb heller för juryn. Alltså urvalsgruppen. Det är ju sällan ett lätt jobb när man gör saker och ting annorlunda. Så är det. Ja, men det är som du säger. Det är kanske är det som krävs. Tack så mycket, Joakim. Ja. Vi får ju möjlighet att ställa lite frågor. Precis. Har vi krattat marken nu, Sonesson, eller? Ja. Linköpings kommun. Kommer ni också komma hit och säga så här, vi är radikala, vi skiter i LOU och gör lite tävlingar när det kommer till trähusbyggnation, för det är det du ska prata om, eller hur? Det stämmer bra det. Trähuspolicy för klimatsmart byggande. Mm. Stämmer bra det. Är du inspirerad av Norrköpings kommun? Absolut. Jag har också 100 frågor där. Vart tog Joakim vägen? Ja, kom här. Det här som brukar kallas detaljer då. Eller koppla in lite där kring. Jag tänker att vi tänkte när vi gjorde det här arbetet. Mikael Sonesson heter jag. Jobbar som miljöplanerare på Linköpings kommun. Och att jag är här idag beror på att jag har uppdraget att projektleda arbetet med att ta fram en träbyggnadspolicy för Linköpings kommun. Och det här var ju ett koncernövergripande arbete då, som vi gjorde mellan då miljö- och samhällsbyggnadsförvaltningen, de kommunala fastighetsbolagen, Mats som är här och var med aktivt bland annat. Men även då från så här, kultur och fritid och utbildning och de som äger behoven då, när det gäller kommunala lokaler. Bakgrunden till det här arbetet, det var en motion som lades i kommunfullmäktige i slutet av 2016. Där man då ville att Linköpings kommun skulle ta fram en träbyggnadsstrategi. Bakgrunden eller syftet där var ju att man såg då, ansåg så att säga, att svensk bostadsbyggande står för en stor strukturomvandling. Både då i att producera tillräckligt många bostäder på snabb tid, men också då att möta de klimat- och miljöutmaningar som vi står för på global nivå. Och då tyckte man ju då att ett ökat byggande i trä skulle vara en naturlig del utav detta då. Det här remitterades runt då inom kommunkoncernen och det blev sen ett uppdrag då att ta fram en träbyggnadspolicy då. 2018 togs det beslutet och sen så kom inte arbetet igång på en gång, men 2021 under sommaren så antogs då en träbyggnadspolicy. Ska vi se, är det lättast att trycka? Och det är väl lika bra att riva plåstret på en gång, tänker jag. Varför ska en kommun lägga sig i vilket material olika byggherrar ska bygga i? Jo, men bakgrunden är ju det här. Liksom, att tittar vi på enbart byggskedets klimatpåverkan för nybyggnation så motsvarar det ungefär varje år just nu ungefär hälften av alla inrikestransporter i Sverige. Det är inte lite. Och lägger man dessutom på det som uppkommer då genom ombyggnationer och renovering, då är vi uppe i 3/4 av de inrikestransporterna. Och min poäng är att historiskt har vi pratat extremt mycket om att minska transportsektorns klimatpåverkan i Sverige. Men vi har inte pratat i motsvarande grad om att jobba med bygg- och fastighetssektorn. Och hävdar ju vi då från Linköpings kommun att ett ökat träbyggande är en av flera viktiga delar i att möta den här utmaningen. Så att huvudsyftet med träbyggnadspolicyn, det är ju liksom de utmaningar som är kopplar till klimatet, miljön och den cirkulära ekonomin. Och där vi i Linköpings kommun då anser att det som byggmaterial har tydligt mindre klimatpåverkan än många andra byggmaterial.
Det räcker ju inte att bara titta på material kontra material, utan vi måste ju titta på det här på byggnadsnivå. Det vet ni att även om vi bygger med trästommen så kanske vi måste gipsa och så vidare. Man måste liksom se hela byggnaden. Men vi har ju liksom studerat ett antal olika livscykelanalyser där man utgår från i övrigt likvärdiga funktionskrav, Mattias. Och där ser ju vi liksom att en byggnad med en trästomme i de allra flesta fall ger en lägre klimatpåverkan för byggskedet vid i övrigt likvärdiga funktionskrav. Vi ser ju här också då att bygga hus i trä innebär ju också att byggnaden lagrar kol så länge byggnaden står kvar, så länge materialet finns kvar i byggnaden. Det här är lite intressant när vi börjar prata om klimatberäkningar, för att den delen som handlar om att lagra kol, det är ju som en fördröjning av växthusgasutsläpp i atmosfären. Och det finns inte med i den europeiska standarden för hur man ska göra livscykelanalyser för byggnader. Det ligger liksom utanför det. Man kan se det som en form av negativa utsläpp. Men det är också viktigt att komma ihåg. Dessutom så anser vi då att det här med ett ökat träbyggande kan då stödja omställningen till en cirkulär och biobaserad ekonomi. För när vi producerar träbyggvaror så uppstår det ju också biprodukter som kan användas till andra nyttigheter. Och dessutom är ju trä ett förnyelsebart material då, som vi kan återskapa. Resursen går att återskapa. Det här, allt det här är givetvis under förutsättning att trävarorna kommer från ett uthålligt skogsbruk. Vi har ju som en större återväxt än vad vi har ett uttag. Och så har det ju varit i svenska skogsbruket de senaste 20-30 åren. I alla fall. Här är ju bara ett exempel av flera om vi tittade på det här med livscykelanalyser. Då. Det här är ju för byggskedet. Och då har vi ju då den design då för en byggnad med trästommen längst till vänster och sen motsvarande design då med en betongstomme. Och vi ser ju att det finns en stor skillnad. Och sen har man ju också tittat på olika former av det är olika byggsystem i trä kan man säga, och det finns en liten skillnad men den är inte jättestor. Man tittar på om man hade byggt med pelarbarksystem eller med trämoduler istället. Då. Att det blir lite högre här att man har blandat in en del betong bland annat i hisschakt och trapphus. Då, så det är lite. Men det är inte bara så här klimatet och cirkularitet som gör att som motiverar en träbyggnadspolicy, utan vi anser ju också då att med ett ökat träbyggande så kan vi bidra till att öka Linköpings samlade attraktionskraft. På så sätt att en träbyggnad gör ofta liksom ett ganska tydligt avtryck på den platsen det byggs och kan få liksom en egen identitet. Man kan liksom kommunicera stommaterialet även i det yttre om man så önskar. Och det kan också då, anser vi, bidra till ökad innovation och varumärkesbyggande. Linköpings kommun har ju haft det här länge, ni vet, där idéer blir verklighet. Då. Och i samverkan då mellan kommun, privata sektorn och Linköpings universitet så tror vi att det här kan driva på även för innovation i bygg- och fastighetssektorn. I policyn så arbetar vi även fram en definition av vad vi anser är en träbyggnad. Det märker man ganska snabbt att det finns väldigt mycket olika bilder av det. I alla fall det var det vår upplevelse. I Linköpings kommun så är en träbyggnad en byggnad då, där byggnadsdomen till huvuddelen består av träbaserade material. Men en byggnad kan också vara en träbyggnad. Då. Om det saknas en mindre andel trä i stommen så kan man ha en annanstans i byggnadskonstruktionen. Vi har tagit en ganska flexibel definition då för att man ska kunna optimera byggnaden och använda rätt material på rätt plats. Det här är kanske att kasta sten i glashus, men vi tyckte ändå var viktigt att påpeka att allt material som har stor klimatpåverkan som ersätts av ett material med mindre klimatpåverkan är ju någonstans positivt för att bekämpa klimatförändringarna. Lite oavsett andelen trä då, i stommen. Det är bättre då att jobba med klimatförbättrad betong i stommen än att jobba med fulbetong. Det kan vara bättre att jobba med återbruk av material i fasaden, att jobba med ett putsfasad till exempel. Och så vidare och så vidare. Så vi försöker också liksom appellera på ett lite större helhetsperspektiv. Och en huvudprincip också för policyn det är ju att ja, vi anser att det är viktigt att öka andelen träbyggnadsprojekt i Linköpings kommun. Men det är inte så att man inte kan bygga andra material utan olika byggmetoder och material är fortsatt välkomna att användas för att bygga i Linköpings kommun. Så vi har inte satt några skarpa mål, ni vet att vi har ju satt att 50% ska vara träbyggnad till exempel för kommunkoncernens byggande. Det här är en policy så vi har inga sådana mål utan
inriktningen är att öka träbyggandet, öka andelen träbyggandet. Vi har också tagit ett antal principer i den här policyn då, och för att öka träbyggandet då så vill Köpings kommun då vara ett föredöme när ett kommunalt bolag bygger åt kommunens verksamhet. Det är här också uttryckt då för att man bör välja en träbyggnad när det så är tekniskt möjligt och ekonomiskt rimligt. Om det inte är det, att vidta klimatförbättrande åtgärder så långt det är tekniskt möjligt och ekonomiskt rimligt. När ett kommunalt bolag bygger åt hyresgäster utanför kommunkoncernen så säger vi att vi successivt vill öka andelen träbyggnader. Och det är samma sak där. Man bör välja det när det är tekniskt möjligt och ekonomiskt rimligt. Och man kan också då försöka vidta mot förbättrande åtgärder om man då inte anser att det är möjligt eller ekonomiskt rimligt. Vi ger också uttryck här för att vi successivt vill öka andelen träbyggnadsprojekt vid kommunala marköverlåtelser och med tomträttsupplåtelser. Joakim har gett en alldeles utmärkt introduktion nu till vad en kommunal marköverlåtelse är. Och vi ger också uttryck i policyn för att vi vill då, när vi tar fram detaljplaner, ge då trästommar likvärdiga möjligheter som andra stommaterial. Och det är för att vi ser ju ofta att en trästomma de bygger tjockare bjälklagshöjd. Och skulle vi köra på som vanligt så är det så att vi skulle ju i alla fall ekonomiskt då egentligen omöjliggöra möjligheten att bygga med träbyggnader, för att det kan, man kan tappa en hel våning. Givetvis sker det ju alltid en avvägning, ska jag säga, mot andra intressen. Det kan ju vara så att vi inte kan lägga på mer höjd för att det finns kulturmiljöintressen eller det finns stadsbildsvärden eller ljusförhållanden vi måste ta hänsyn till. Men det är liksom en inriktning och en strävan. När vi då uppför en träbyggnad, då vill Linköpings kommun så långt det är möjligt då välja hållbarhetscertifierade träprodukter för att försöka bidra till ett uthålligt skogsbruk. Och vi säger att vi så långt det är möjligt då ska efterfråga PFC eller FSC-certifierade träprodukter. De certifieringarna vet jag, och det vet säkert flera av er också, de har sina brister. Men det kanske är liksom så långt vi kan ta det i dagsläget. Man skulle ju vilja gå mot ett kalhyggesfritt skogsbruk, men det utbudet är begränsat kan man väl säga. Milt sagt. Det är bra, Mattias, blir glad. Vi vill ju också se träbyggnation med kvalitet. Och det här skiljer sig inte mot något annat byggande, utan det är precis som vid allt annat byggande. Och vi hänvisar ju här också till vårt arkitekturprogram. Vi säger att en byggnad med kvalitet, den ska vara berörande, ha en bra gestaltning och liksom en utmärkande yttre arkitektur. Vi vill att den ska vara robust, att den ska hålla länge över tid. För vi vet ju det, att en byggnad som står länge, det är ju det som ger en låg resursanvändning på sikt. Vi vill också att den ska vara användbar. Den ska vara flexibel, den ska funka för olika grupper i samhället och tillgänglig. Vi ger också här uttryck för att vi vill bibehålla ambitionerna då avseende byggnaders energiprestanda. Och det är ju kopplat till det som vi bland annat såg Jens prata om, att tittar vi på livscykelanalyser på byggnaderna så vet vi liksom att det är i byggskedet och det är energin i driftskedet som är de stora liksom drivers vad gäller resursanvändning och klimatpåverkan. Och då gäller det liksom att vi liksom inte ser ett ökat träbyggande som någon sorts ursäkt för att dra ner energiambitionerna, utan vi håller upp på båda delarna samtidigt. Vi, det kanske är liksom en no-brainer för en del, men vi upplevde mycket när vi började prata om det här att men vi har byggt en träbyggnad här för den har en träfasad. Det är inte det vi menade, vi vill ju åt de stora mängderna material. Så vi skriver rakt ut här att en träbyggnad måste inte ha en träfasad, men det kan många gånger vara positivt som exponera trä interiört och exteriört, men det här ska också ske då dels med hänsyn till drift- och underhållsaspekter, och det behöver också ske liksom med hänsyn till vilken gestaltning som är lämplig på varje unik plats. Jag tar med lite exempel faktiskt på vad som är igång i kommunen nu. Det här är magasinet som håller på att byggas just nu i Ebbe Park. Det är Sankors som är byggherre och Olin och Ekeroth entreprenör. Är kontor med möjlighet till kommersiella lokaler i bottenvåningen. Och här gjorde ju då Sankors en jämförande analys där man tittade på en ren trästomme, en hybrid och en betongstomme. Och då tittar man på en övergripande klimatkalkyl, då kunde man se att den rena trästommen jämfört med betongstommen
gav 79% lägre klimat. Det är ganska häftigt. Jag tror att det här är ett viktigt projekt för kommunkoncernen, för vi kommer lära oss mycket av det här. Så de blir inte sämre av att sonen som sitter precis mitt emot, så han ser det här varje dag. Det här är ett annat projekt som är, ska komma igång. Det är ny skola vid Nya Kungsberget i Tannefors. Eller en fastigheter då, som genomförde en arkitekttävling. Och det här var det vinnande förslaget. Tanken är att det till stora delar då ska byggas trä, men även med ganska mycket slag av glas. Vi har också här ett exempel då från en markanvisningstävling i Vallastaden. Tävlingen den genomfördes 2019. Här var det ju så att i Vallastaden har det funnits det här poängsystemet där man får poäng för olika kvalitetskriterier. Och här hade det här vinnande förslaget åtagit sig att man skulle göra den här byggnaden med träbyggnadsteknik och fick poäng för det. Det är spridda arkitekter här som är byggherre. Det kommer bli en byggnad ren KL-trä då, i sjuvåningen. Den har kommit längre än vad vi ser på bilden. Jag ska ta och uppdatera den där. Om ni vill läsa vår träbyggnadspolicy så finns den publicerad på hemsidan. Ni får ju ut presentationen sen. Ja. Tack så mycket. Jag tänker ju, ni har tagit fram en kommun eller koncernövergripande policy. Yes. Vad var reaktionen hos de kommunägda fastighetsbolagen när ni kom med den där policyn? Eller har de varit med i arbetet? Eller? De har varit med i arbetet. Ja. Vi bildade ju en gemensam projektgrupp då, där vi hade representanter då från Stångestaden, från Sankt Kors och från Leja fastigheter. Mm. Ska jag lämna över ordet kanske? Vad var reaktionen, Mats? Hur känns det idag? Vi har ju byggt så mycket trä. Vi ska ju testa oss fram där också. Så vi utvärderar ju om vi går på projekt om vi kan bygga med trä eller inte. Vi har ju ett grannhus med det här magasinet som du visar på, som tankarna ska byggas i trä. Och Mats företräder Stångestaden, eller hur? Mats företräder Stångestaden, precis. Men det är inte vårt traditionella sätt att bygga. Nej. Ja, men jag upplevde väl en nyfikenhet men också en osäkerhet. Mm. För att det är som du säger, det här är någonting nytt. Och det är klart att någonting nytt, det måste man alltid lära sig. Så vi jobbade väldigt mycket, tycker jag, med kunskapsbyggande i det här projektet också. Och vi funderade ju också och hade mycket diskussioner kring, ska vi liksom utgå från byggnation i policyn eller ska vi utgå från ett materialneutralt perspektiv, lite det som Joakim visade här. Men efter en hel del analys så blev väl ändå slutsatsen, du får säga emot om jag säger fel, men att vi som kommunkoncern är liksom inte redo, vi är inte skickade att utgå från ett materialneutralt perspektiv med krav på livscykelanalyser. Man ska veta att det är extremt komplicerat att göra det på ett rättvist sätt. Det är väldigt mycket beräkningsantaganden man måste ha klart för sig. Annars leder det till osund konkurrens, tror jag. Och vi gjorde väl också bedömningen att vi tror inte heller att marknaden är redo för det här i stort. Ni hörde ju NCC ganska, så ställ krav på oss, det här är skitbra. Ja. Det här är också en typ av krav, ja. Men jag tror att... Fast ingen tävling. Ja, men NCC Skanska är ju extremt stora entreprenörer och byggherrar i vissa fall, Daniel Skanska. Men jag tror att många mindre byggföretag liksom har inte kommit så långt i den här resan. Den här kommer ju vara en resa som kommer utvecklas nu med lagen om klimatdeklarationer. Mm. Och vi vill ju liksom ha en möjlighet för alla, även mindre företag, att vara med i det här. Därför tyckte vi att det här är ett bra steg att ta, liksom, att öka trädbyggandet. Just det. Mikael, tack så mycket. Vi har ju inte ens pratat om det här förbjudna ordet pris än då, tänker jag. Jag tänker att sådana här saker har ju oftast, precis som när iPhone eller när Apple lanserar en ny telefon, ett högre pris. Kanske. Men jag tänker att vi ska ha en liten avslutande diskussion kring vad vi har lärt oss idag, vad vi har liksom fått för insikter och sådär och vad vi tar med oss hem. Då kan vi väl spara den där liksom, är det dyrare att tänka trähus eller arkitekttävling när det kommer till markanvisning och sådär. Va? Så vi spar den. Både en miljonfråga och goddagsskatt. Ja, absolut. Och jag tänker vi ska väl försöka bjuda på en diskussion kring det och se vart vi landar idag då. För att även en dagsfärsk fråga också. Carlotta, du ska presentera nästa talare innan vi säger klapp. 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 Då ska vi se.
Nu ska vi faktiskt från trä till betong kan vi väl säga och säga välkommen till Camilla Einarsson, affärschef på NCC. Du har ett konkret exempel att dela med dig av en upphandling där beställaren ställde krav på möjliga sätt att sänka koldioxidutsläppen och där NCC valde klimatsmart betong, klimatanpassad betong. Jag är inte riktigt säker på vad det är, eller, men det är faktiskt någonting som jag förknippar NCC med. För jag ser många artiklar och så att man jobbar med det. Men jag tänker att du skulle, när du har pratat då kommer jag veta mer. Är det en särskild sort eller är det återbruk, är det återvinning? Öppna din presentation så. Och jag hoppas det. Ja. Eller grön betong, Skanska. Det finns många, kärt barn har många namn, ja, kan vi väl säga. Yes, Camilla Einarsson heter jag. Jag jobbar som affärschef på NCC här i Östergötland. Och jag kommer, precis som Charlotta sa, att dela med mig av några exempel som jag har stött på här under åren som jag har varit på NCC. Jag tillhör Building. Vi bygger allt som är ovan mark. Och vi har cirka 3000 projekt, eller 500 pågående projekt. Och jag tänkte bara visa några av dem här lokalt. Inre hamnen åt Mannersson bygger vi. Vi bygger höghus i Motala åt Bostadsstiftelsen Platen. Och i Norrköping bygger vi akten åt hyresbostäder. Ett axplock av några av de projekt vi håller på. Och inte att glömma dynamiken åt Stångåstaden. Eller hur, Mats? NCC ska ju som alla andra bolag vara klimatneutrala 2045. Vi har varit med och tagit fram den färdplan som vi såg tidigare. Och redan 2023 ska vi ha sänkt vår påverkan med 20%. 2045 tycks långt fram, men åren går fort. Och därav så togs det ett koncernbeslut här nu under våren. I alla våra projekt så ska vi jobba med biobetong steg 1, vilken är en reducering på 10%. Och då, Charlotta, vad är biobetong? Klimatförbättrad betong brukar vi prata om. Och det handlar om en betong som är där man byter ut cementklinker och ersätter med slagg eller flygaska. Så man minimerar cementen i betongen. Och då kan man reducera och då finns det 3 steg. Steg 1, då reducerar man med 10%, 2, 25% och steg 3, 30%. Och jobbar man med bioettan så krävs inga åtgärder alls. Den går att byta precis som HVO-diesel kan man, eller HVO kan man byta, tanka istället för vanlig fossil diesel. På samma sätt här kan vi använda biobetong steg 1 rakt upp och ner utan att göra någon förändring. Steg 2 och steg 3 kan kräva lite åtgärder beroende på när man gjuter med den. Över 12 grader så är det inga problem alls. Men däremot om man ska gjuta i kallare perioder, vilket det händer ibland att det är i Sverige, så krävs energitillförsel, eller energi, behöver man tillföra värmeslingor och etc. När man jobbar med betong och dess klimatpåverkan så kan man väl egentligen dela in det i 3 olika steg. Det första handlar om att optimera betongen. Se till att vi inte bygger in mer material än vad som behövs. Det är det första. Ha inte för mycket volym betong. Se till att det är en slimmad konstruktion. Det kan handla om att man har pelare som blir smalare och smalare ju högre upp i huset man kommer. Det kan handla om att man minimerar spill. Steg 2 handlar om att inte ha högre kvalitet på betongen än vad som är nödvändigt. Och det kan handla om att anpassa produktionstidplanen. Att det inte är för kort byggtid. Har man en längre byggtid kan man ha en betong som tar längre tid på sig att torka. Ju mer snabbtorkande betong man har, desto mer klimatpåverkan blir det. Då har man mer cement i
det är det som är mer påverkan såklart. Steg tre är ju att då jobba med klimatförbättrad betong, biobetongen, att byta ut cementklinker. Vi står inför en cementkris. Den pratas inte så mycket om det med tanke på andra oroligheter såklart i världen, men det är en kris som vi står inför. Både utifrån klimatet men också från bristvaran. Beslut. Så tre steg att jobba med betongen. Optimera, se till att inte bygga in mer betong än vad som behövs. Se till att rätt betong på rätt plats. Ta en plastmatta som kan ha med högre VCT-tal. Så pratar jag grekiska. Men en betong som innebär att man har mer vatten än cement i. Och då kräver längre uttorkning. Men då krävs det att man har plastmattor som är anpassade för det. Tänkte berätta om några referensprojekt för att inspirera lite. Det ena är ett projekt i Helsingborg, Kungsörnen, åt Helsingborgshem. Där de handlade upp på 20% klimatpåverkan och 80% pris. NCC vann och hade både lägst klimatpåverkan och lägst kostnad. Det här var en öppen tidplan. Man kunde anpassa projektet utifrån det. Plats ut en stomme, man jobbade jättemycket med att se till att man har rätt betong på rätt ställe. Och också ha så mycket klimatförbättrad betong som möjligt i projektet. Det här resulterade i nästan halverade utsläpp, det här projektet. Och tittar man på Boverkets definition av referensvärden för ett vanligt hus så ligger det på 310 koldioxidekvivalenter per BTA. Och i det här projektet så landade vi på 168. Vi har påbörjat ett nytt projekt i Helsingborg åt samma beställare. Och det är fler projekt i Sverige som vi jobbar med klimatförbättrad betong. Men för oss i Östergötland så var det här lite nytt för oss. Stångåstaden. Dynamiken som ligger i samma kvarter som trähuset magasinet som Mikael visade. Där var det krav på att man skulle göra klimatkalkyler redan i projekteringsskedet. Klimatdeklarationer ska ju vanligtvis lämnas in när projektet är klart. Här hade Stångåstaden kravställt att det skulle göras en klimatkalkyl i projekteringsskedet. Och syftet med det var ju att man skulle se vilka delar påverkar mest. Och då skulle man ta fram 5 förslag på material som kunde bytas ut eller förbättras. Och det ledde till. Och sen fanns det också även övriga krav. En HVO-tank, Per, känner du igen den? Vår lilla bebis. Det är en mobil HVO-tank som jag gör reklam för här och som alla kan tanka på i Ebbe Park. Ja, men projektet, det här syftet som Stångåstaden gjorde, du får ju rätta mig om jag har fel här Mats, men det var ju att ni kände lite, det var lite för tidigt att kravställa. Vi behövde mer erfarenhet och mer kompetens. Så syftet var att lära sig mer för att våga kravställa mer framåt. Göra förbättringar också såklart, men syftet var att vi skulle lära oss. Och för oss som entreprenör som får den här önskan som vi fick då. Vi hade en beställare som äntligen ville att vi skulle börja testa de här sakerna. Men det kom ju när det var upphandlat. Vi hade startat projektet och då fick vi frågan om vi vill att ni bygger med så mycket klimatförbättrad betong som det bara går i det här projektet. Och vi är villiga att ta kostnaden. Det är okej. Men i den här så var det en utmaning att det var ett LOU, fast pris, lägsta pris. Ett projekt som inte vi hade tagit med de största marginalerna med tanke på att det var i konkurrens med många andra. Projektet var igång, vi kände inte till det här och då kan vi prata den konservativa branschen som jag kan skriva under, tyvärr. Det här var nytt för oss. Vår projektorganisation var väldigt osäkra. Vi har krigat extremt hårt internt för det här och till slut så tog vi chansen att faktiskt göra det. En utmaning till i det här projektet var ju att de flesta gjutningarna var under vintertid.
Så förutsättningarna var inte de bästa. Men vi har testat det. Vi har testat alla tre steg med biobetong. Vi har fått en organisation som är mer trygg. Och för att lägga till en utmaning här så kan man säga att våran betongleverantör här lokalt hade inte heller blandat den här betongen. Så det fanns utmaningar även från dem. Så det här har verkligen varit ett projekt att försöka hitta lösningar tillsammans hur vi gör det här. Och också fanns det ju viten på inflyttningstid. Och en fast tidplan. Och vi hade ju tagit fram en produktionsmetod som gjorde att vi skulle hinna klart enligt plan. Men om man då har en betong som behöver längre tid på att torka innan man kan riva form, så var ju vi rädda för den risken som skulle bli om inte vi skulle komma, bli klara i tid. Men vi har lärt oss otroligt mycket. Både vi som entreprenörer, betongindustrier som vår leverantör och Stångåstaden som beställare. Och det har ju faktiskt lett till att ni fortsätter att testa lite till. Och på sikt så kommer det ju bli krav på det här från er. Det är jag rätt övertygad om. Och för oss på NCC så har det också handlat om att få en konservativ organisation att bli trygg med nya saker. Och det har lett till att produktionsorganisationen har föreslagit i vårt befintliga projekt i Berga tillsammans med HSB har föreslagit till kund: vill ni gjuta med biobetong 2 i det här projektet? Det är gjutningar under sommartid. Det kommer kosta er så här mycket. Och har beställt det. Så tack för det, Mats. Hälsar HSB också. En sak till som vi gjorde i HSB-projektet redan i anbudsskedet är ju att föreslå att de skulle ha sparkroppar på betong på balkongplattorna. Och det innebär egentligen att man inte gjuter homogena balkongplattor utan man sparar ur bara betong, tjock betong där det måste vara tjock betong och så har man lite mindre betong. Det innebär att då har vi mindre klimatpåverkan och det kostar mindre. Och det blir lättare transporter och lättare hantera. Det här är många beställare som inte vill ha det på det viset för att det är en estetisk fråga. Men ur miljösynpunkt, sluta med det. Alltså, arkitekt säger något annat. Hur ligger till i tid? Kör, vad härligt. Nu kommer jag till det viktigaste, höll jag på att säga. Första lärdomen som jag tar med mig efter 2 år på NCC och när vi pratar de här frågorna, att vikten av att komma in tidigt tillsammans med beställare. Det är utmaningar med LOU och kravställning och det ska vara på lika villkor. Så antingen handla upp i partnering, samverkan eller gör en fas 1 där det går och sen kan man handla upp i fast pris. Om traditionell upphandling. Så tidigt som möjligt involvering av entreprenör för att skapa förutsättningar tillsammans. Lägsta prisupphandling främjar inte hållbar utveckling. Tänker jag sticka ut näsan och säga. Faktiskt. Utvärdera på klimatpåverkan. Ja, vi kanske inte riktigt är där, men snart är vi det även i Östergötland hoppas jag. Om man lyckas i Helsingborg, då kan vi lyckas här. Flexibla tidplaner. Om det går, lägg de stora gjutningarna sommartid. Flexibla inflyttningstider. Det är klart man kan ha viten på inflyttningstider, men att man kanske kan komma överens om tidplanen utifrån produktionsmetod. Rita inte färdigt. Kravställ på funktion. Repetition här. Och det är ju det. Policies i all ära, men det kanske är funktionen vi vill åt, resultatet. Det kanske inte spelar någon roll om man bygger med kol, trä eller betong så länge man når samma resultat. Alla initiativ är bra. Här ser ni en beräkning på där man har ett projekt då, om man har klimatförbättrad betong, man har jobbat med optimering, så kommer man ner i samma nivå på koldioxidekvivalenter som ett kolträhus. Det här är från LF530, lokal färdplan Malmö, som har tagit fram det exemplet. Betong har störst påverkan såklart när vi pratar om de här sakerna. Så optimera betongen, se till att inte ha för mycket betong.
använd rätt betong på rätt plats. Använd klimatförbättrad betong, biobetong, där det är möjligt. Och kravställ på steg ett. Där är vi redo. Alla, oavsett små och stora, så finns den betongen och den kräver ingen extra hantering. Och kravställ, jag slängde in en extra här som inte har med betong att göra, men kravställ på fossila drivmedel. Och det där är en fråga som vi kan få anledning att diskutera mer, tänker jag, efteråt här. Prisbilden, vad de här påverkar just nu. Just nu står vi i ett läge som är tufft när vi pratar byggande generellt, eller överlag. Ja, det var jag i mål. Jag har min privata mailadress där, för jag är på väg på vidare på nya äventyr. Men jag svarar ändå på NCC-frågor om ni vill det. Det är bra. Bra där, Camilla. Du var ju på den själv. Lägsta pris främjar inte hållbar upphandling. Är det så? Är man överens om det här i gruppen, eller Mattias nickar, professor nickar? Ja. Då känner jag mig trygg. Magneta från Skanska nickar. Vad säger fastighetsgänget där borta då? Mats, Stångåstaden. Att det inte gynnar den här typen av utveckling. Men samtidigt så är det så, vi har ju också en projektekonomi som vi måste hantera. Genomförbara. Så att det är lätt att sätta en massa krav till höger och vänster. Exempelvis Norrköpings kravlista så gynnar ju inte den ena kravställningen att det skulle vara överkomliga hyror. Utan det triggar ju säkert dem till höger istället. Så det är en balansgång. Vi har ju ett läge där det är svårt att få ihop kalkylen. Men vi försöker att lära oss. Jag blir lite nyfiken, för Camilla avslöjar också att det här kravet på klimatkalkyl, det dök upp liksom lite från sidan, känns det som. Efter att delgivning och anbudstid och så. Nej, det var med från början. Det var med från början. Okay. Ja, den är också. Det enda vi skulle göra då var ju att ta fram en klimatkalkyl och ta fram alternativ som kan göra förbättringar på att prissätta dem. Att det skulle beställas. Inte, liksom det, nej, okay. Det fick vi ju se under projektet och det är jag jätteglad att ni gjorde. Vi hade ju en egen liten budget för den. De har ju fått betalt för det här. Ja, gud ja. Det påverkade så väldigt mycket som kanske inte bara handlar om pengar utan det tider och precis. Och andra saker. Så att, men vi har lärt oss mycket i det här. Per Lindahl har jag sett lite så här behandlen. Ja, precis. Jag vet, Camilla pratar betong nu, men jag vet vad du kan om logistik. Jag skulle vilja sträcka mig ännu längre och säga att lägsta pris på eller gynnar inte en kostnadseffektiv utveckling. Byggbranschen har ju inte haft en imponerande produktivitetsutveckling utan att skuldbelägga någon enskild part i det här. Om man jämför med annan industri, och i min värld så handlar det om att man inte har orkat gå in i samverkan, utveckling, processer. Utan det är väldigt mycket pris. Om man trycker på prisknappen så det vi kan se är ju en kostnadsökning. Samtidigt som man trycker på pris av flera skäl. Och har man jobbat i det här så ser man hur det blir. Jag tror att vi måste bryta ordentligt med det om man ska klara omställningen. För att om Fredrik ska kunna köpa en elektrifierad kranbil så kommer den att vara dyrare. Och då måste vi kanske fundera så här, hur kan den användas? Hur kan parterna se till så att de resurserna vi har används bättre? Om vi ska kunna elektrifiera transporter till byggarbetsplats så kan vi inte skaffa ellastbilar som gör det lastbilarna gör idag, för de är halvtomma. Och samma sak vad gäller det här byggprocessen, hur man fida byggprocessen, eller som du säger så här, varför inte gjuta på sommaren när det är varmt? Det är väl rätt, det är inte många år sedan jag tittade på byggen här. Man hade dragit så här Kina-pressar över byggen och stod gasen med gasol för att man skulle kunna putsa när det var 20 grader kallt. Det är ju inte så där klimatsmart. Men då drivs det av krav på leveranstid och färdighet. Det är det som styr. Och få trycka klimatfrågan blir mer on the wish list i det här läget. Jag tror man måste orka mycket längre in i samverkan som verkligen ifrågasätter vem som gör vad när för att det här ska bli verklighet. Annars kommer det att kosta för mycket eller inte bli av.
Vi tackar Camilla med en applåd. Vi kan öppna upp den här liksom, och reflektera lite över vad vi har sett och hört här idag. Jag såg att din hand får upp direkt, Mattias, när produktiviteten har inte direkt imponerat de senaste åren. Vill du haka på där eller? Ja, jag tänkte, ja delvis, men koppla på det här med ett problem. Det är att man i många fall har en inköpsbudget och sen har man drift- och underhållsbudget och de är separata. Det är ganska intressant att titta på hur byggföretag där de själva ska ta och driva och drifta bygger. Hur man tänker än om de bara... Hur tänker de då? Då bygger de ju mer för att det ska vara låg drift- och underhållskostnad. Det är väldigt tydligt. Och det, där är det också, hur hittar man modeller så att det blir incitament för de som, om man nu Stångåstaden ska bygga, att få kickbacks över tid. Och att det faktiskt är det man bygger, att man, vi kan visa då att ja, det här garanterar vi och följer upp. Att över tid kommer det här ge lägre kostnad. Det är kanske lite dyrare investering i byggnationen, men över tid så blir det bättre. Och där så är det också att offentligheten måste se över sina regler för offentlig upphandling så att de till möjliggörs. Men så länge politiken inte tar det här mer allvarligt och seriöst så kommer inte så mycket hända. Det är mycket ord men lite handling. Vi inledde med att säga att vi hade tänkt rätt mycket i masshanteringsfrågan förra året och gick in med liksom ingången i den frågan är att ja, men här behövs det en regeluppdatering. För vi har lite nya referensramar att förhålla oss till på både nationell och global nivå och lite högre ambitioner kanske när handböcker skrivs då. Men det var förvånansvärt lite i de liksom konkreta diskussionerna vi hade bland aktörerna som verkligen liksom kopplade an till den nuvarande lagstiftningen. Det är ju också, det vet vi, liksom, man gör olika. Vi har hört två exempel på hur man kan driva utvecklingen från Norrköping och Linköpings kommun. Vi upplevde också den som var tillståndsgivande myndighet, då, är en kommun eller en länsstyrelse, ja, men då bedömer man också lagstiftningen på lite olika vis, då, baserat på erfarenhet och sådana saker, kopplat till den frågan. Det du säger är liksom, ja, men vi har inte reglementet på plats för att kunna driva den här utvecklingen mot det hållet som krävs. Då. Stämmer det eller? Får han vara oemotsagd här? I så fall är det bara göra någonting helt annat än att samlas och försöka verka ut liksom, hur kan vi göra och inspirera varandra? För då ska vi liksom gå och ställa oss utanför för, riksdagshuset. Då. Men, för vi har ju sett exempel på modiga aktörer som liksom ställer krav då. Men du menar på att det kommer inte vara tillräckligt? Nej, alltså det, problemet är att till exempel offentlig upphandling, du kan inte ha kontrakt som är vidare över 4 år. Då så det finns en hel del, den här rosa elefanten är så stor, vi är så vana vid att det finns, så många gånger ifrågasätter vi inte reglerna. Och för många herrans år sedan så bodde jag i Kalmar och Högskolan i Kalmar ville bygga en nytt hus. Och Skanska kom in och då ville man ta och se det som ett prestigeprojekt åt högskolan. Hur man löste det då, för om kommunen, som man skulle gjort som vanligt, så hade det här projektet aldrig gått att göra, Teknikum som det hette. Utan då var det så att Skanska ägde byggnaden under byggnationstiden. Och sen så sålde man det till KIFA. Och då kunde man gå in och göra de här, bygga med de här teknikerna, bland annat att man skulle kunna ta och demontera huset i framtiden. Man byggde med en annan typ av betong. Man byggde så att det skulle vara energismart och man testade en massa ny teknik. Det hade aldrig gått att göra om man köpte de traditionella reglerna. Och sen när byggnaden var färdig så sålde man det då till KIFAB som är det kommunala fastighetsbolaget. Och den fastigheten hade betydligt lägre energikostnad och driftkostnad än traditionella byggnader. Men det var sättet att komma undan reglerna på den tiden. Mm. Men sen som sagt, för det, budgeterna är inte kopplade till varandra. Det är ju en domedagsfärta vart det över den här dagen. Ja. Men det är ju mer att problemet är att politikerna inte sitter i det här rummet och inser. Politikerna vill gärna göra så mycket gott och nytta som möjligt för pengarna. Men man har inte riktigt insikten ibland att det här är ett hinder för dem. För marknaden är inte beredd att betala för det här, det är det du säger.
det är inte fråga, alltså många av de här, till exempel tekniker blir, den byggnaden jag pratar om, det blir mycket billigare än om man skulle köra det traditionella. Det handlar ju om att använda resurser effektivare, men titta över tid. Att inte bara titta i byggnationsprocessen, och då blev ju byggnationsprocessen också billigare. Men att det är problematik idag att man har en investeringsbudget och sen en drift- och underhållsbudget. Där man egentligen borde titta på de som är samlad del. Vi har fått en fråga digitalt här. Förlåt. Färdig? Ja. Det finns mycket att säga. Men den handlar också om pris. Då får vi se vem som vill svara på den. Henrik Fridholm frågar. Vad är lägsta pris? Är det inköp, drift, livscykel eller med miljöpåverkan prissatt och inräknad? Vem kan svara på den? Jag tycker att Norrköpings kommun kan säga. Eller kanske Linköpings kommun som hade, ska vi bygga i trä, det måste vara kostnadseffektivt. Hur tar den på dem? Ja, men det här tror jag inte är en fråga som riktar sig till mig som jobbar på en miljö- och samhällsbyggnadsförvaltning, utan snarare till en beställare, tänker jag. Som jag tolkar frågan. Ja. Fast vi kan ju alla tycka något. Jag kan ju säga någonting om trä och kostnader sen, men det var väl inte det frågan riktigt avsåg. Nej, utan hur ser man, vad är i lägsta pris? Pris för CO2 är ju jättebilligt. Det kostar inte mycket att släppa ut. Det har vi ju sett länge. Alltså det man betalar på fakturan är ju rätt tydligt, men det man släpper ut när man kör onödigt mycket eller fel sätt, det är gratis. Trafikverket gör ju en kostnadsberäkning när man bygger väg och säger vad CO2 kostar egentligen i deras kalkyl. Men när man sen gör det operativt och tankar i fossilt eller bygger på ett eller annat sätt, så är ju gratis för det mesta CO2 alltså. Det är väl därför priset alltid. Men jag skulle säga att det är ju kopplat till funktionen nyttan. Om vi tänker köper en panna till ett hus, alltså bergvärme, bara som exempel. Och tittar ni inte bara på vad är kostnaden för inköpet av bergvärmepumpen, utan ni tittar på totala kostnader, vad kommer det vara för kostnader över tid. Och då är bara inköpet en del. Och då kommer ni säkert jämföra med alternativ. Och återigen, ja, då har ni en lösning som kan ge värme. Men det är också intressant att titta kopplat till det. Kan jag minska mitt värmebok så jag behöver köra den här pannan mindre? Eller bergvärme mindre? Och du tittar på totalen, nyttan man har då. Och då gäller det att inte bara stirra sig blind på själva byggnaden och byggnationen, utan över tid. Och över tid är ju någonting som Linköpings universitet, då, för att bli lite mer konstruktiva, kan hjälpa till att räkna på med studenter. Ni har ju studenter som jobbar i projektkurser och som skriver examensarbete. Yes. Och de har vi flödat ut genom Cleantech och jag tror också genom Östsvenska Handelskammars försorg till olika aktörer i Östergötland. Så man kan få hjälp med att bekanta sig med den här frågan. För väldigt mycket handlar ju om att bygga egen kunskap. För att också kunna vara så modig som man säger, ställ krav på oss. Och utmana då va? Och jag tycker att det är väl en jättefin regional resurs som vi har här i universitetet. Jag tar med mig jättemycket utifrån den här dagen. Och jag vet ju också att det pågår ett arbete med en ganska hög kontinuitet i det initiativ som vi har skapat i Östergötland. Som heter Östergötland bygger klimatneutralt. Där tittar vi på livscykelperspektivet, en värdekedja inom bygg- och fastighetssektorn i Östergötland, och också diskuterar på fokusgruppsnivå i den här kedjan olika typer av utmaningar och möjligheter och delar erfarenheter med varandra i det. Och det är väl ett sätt också att liksom ligga i framkant då, tänker jag, i att också lyssna in i var är de här frågorna. Jag tror att vi behöver runda av nu, Mattias, så att your time is out. Och det vi har berättat och sagt idag kommer att finnas inspelat. Ja. Vi kommer att lägga ut några former av presentationsmaterial på våra respektive hemsidor.
I alla fall kommer vi skicka det till alla som har varit anmälda till dagen. Ah. Och är det någon som kikar på det här i efterhand så hör av er till Johan eller mig så får ni presentationerna då. Men själva inspelningen kommer ju finnas på och nå bara från våra hemsidor om ungefär en vecka. Just det. 23.9. Nu ska vi upp och steppa ett nytt ämne som kopplar an till lagen om offentlig upphandling. Och det är kopplat till transporter. Vi gör ju en hel del inköp i det offentliga som samlar upp till de här 800 miljarderna möjligheterna då, som våra politiker har att fatta kloka beslut så att de börjar rulla då. Där kommer vi också informera er om som har varit här över hur det, den agendan kommer att se ut. Det kommer färdigställas inom en 2 veckors period. Vi håller på att rigga lite så att vi kan skapa någon form av inspiration och lärande i det här seminariet. Precis som var tanken idag då. Jag skulle också vilja flagga innan vi avslutar för ett seminarium som äger rum den 10/6 som kopplar an till återbruksfrågan. Återbruk i bygg- och fastighetssektorn. Det är en timmas webbinarie en fredag morgon mellan 8 och 9 där vi bjuder på Boverket. Vi har Centrum för cirkulärt byggande. Vi har Lundbergs och Hagaroth som kommer ge exempel på hur de jobbar i den här frågan. Och sen kommer vi ta del av ett Östgötainitiativ som heter Återbruksmarknad i Östergötland. Anmälan till det seminariet eller webbinariet gör man på Cleantech Östergötlands hemsida. Jag tänker också att vi kan lägga ut en länk på våra respektive hemsidor till just det seminariet. Då, va? Så man också har möjlighet att skaffa sig lite mer kunskap i återbruksfrågan som är en del av det vi har pratat om idag. Då. Vi har ju också bjudit in lite till mingel här så man behöver inte gå hem nu eller hur är det? Nej. Stanna gärna kvar så hinner vi prata lite mer. Du som har deltagit digitalt får kanske mingla med dem som du har lite på närmare håll än oss då. Men kommer du på frågor efteråt så hör av er så ska vi ta hand om dem också. Den 23 september när vi kör nästa gång då kommer vi vara i Norrköping. Ja. Förmodligen med möjlighet att delta digitalt också, även om detta med hybrid har sina utmaningar, men vi gör vårt bästa. Du som vill prata mer om upphandling redan idag och med sociala aspekter kan faktiskt hänga på här klockan 1 då Region Östergötland har ett jättebra pass och vi kommer att återkomma till upphandlingar på många olika sätt. Det är ju alldeles uppenbart att här finns en resa framför oss. Ja. Vi har börjat, vi krokar arm, vi är jätteglada att ni har kommit hit och jätteglada för de presentationer som vi har fått här idag. Och tack till Olle som nog är kvar digitalt här. Kom in i samtalet för vi pratar sådant här ändå. Men jätteglad att du var med också och vi får skicka frågor till dig med efteråt, eller hur? Absolut, och tack för att jag fick komma. Bra. Med det tror jag att vi tackar. Vi rundar av. Med en applåd till alla som har deltagit. Tack!